Välkommen till Koklanaden mitt i staden. Iggidiggidua, Oskarshamn. Tjena Lundström, vilken jävla tur att du fick se det. Yes. Ha det bra. Ja, det samma. Ha det bra. Ha det bra. Men glid inte på din brors. Ja, ska ta det. Oh, jag är mitt i en intervju här. Ja, det förstår Tack. Jag. Nej. Det är kvittan. Så, då ska ni vara hjärtligt välkomna till Icke Dicke Doa. Det är en podcast om hockey, Jesper, och... I Oskarshamn i synnerhet och hockey allsvenskan i allmänhet, eller så? Och lite annat. Ja, lite annat, ja. Det är ju, du ska ju gå på 8 veckor semester snart, så det är ju sista podden fram till i höst nu. Tröttnar du aldrig på att köra den där? Det är ju... Åtminstone förra året så var det ju du som hade 8 veckor. Nej, det hade jag inte. Jo, det hade du. Kommer du inte ihåg Nej, det? Nej, det är väl 3:e sommaren i rad jag har det kanske. Just det. Om vi ska vara sanningsenliga. Ja, precis. Jag ska ju ha 7 veckor ska jag ha den här sommaren, för jag ska ju vara lite pappaledig också. Ja, du ser det. Det är därför jag aldrig hugger tillbaka, för att det är meningslöst. Liksom. Sanningen är inget vi bryr oss om. Så, utan jag ska ju bara ha 4 veckor, så att det är faktiskt en högst normal. Du ska sitta på altanen nu i 3 veckor för att fotbolla från och med ikväll. Ja, det ska jag väl lite grann så. Jag vet inte om jag har ju lite tappat den här. Alltså, grejen var ju bakåt i tiden att fick sms häromdagen från gamle klubbchefen Martin Åkerberg om liksom EM-altanen är öppen. Just det. Han vet ju om att jag hade EM-altan i... under många år där jag inredde min altan hemma och efter EM, och jag hade så upplåsbart Euro 2008, Austria, vad fan det nu var. Vad var det? Österrike? Schweiz var det. Sånt upplåsbart mål som jag fick av Johnny Larsson, tror jag, som var stod ute på altanen, och jag hade liksom konstgräs utrullat, kanske lite så. Ja, men du vet, lite cooler och lite tvn uttagen såklart hela tiden, och sitta och se alla matcher. Jag såg alla matcher från 15, 18, 21, liksom det är så här. Lite har jag tappat det där nu i takt med att jag håller på att tappa den internationella fotbollen, om man ska vara lite högtravande. Men vi fick ju en fråga apropå det. Vi ska ju ha mycket frågor där, men ska vi bara ta den, och när vi ändå pratar om ämnet där. Semus undrar vem som vinner fotbolls-EM. Det man kan säga sådär, förra EM:et skrev jag ju, hade jag, var jag dedikerad EM-skribent faktiskt. Det var kul. 2021, där pandemi-EM:et. Men sen dess har det väl, det som har hänt är väl att det har breddats. Det är väldigt många som kan vinna, känns det som. Det är väldigt, när man hör experter få frågan, då säger man, ja, men du vet, Frankrike är väl favoriter, och England, de två nämns ju alltid som 1 och 2. Alltså, Tyskland som hemmanation, spännande lag. Portugal är nog det som kanske har. Spanien kommer där liksom. Italien regerande Europamästare. Kroatien är alltid bra mästerskap. Kroatien dyker alltid upp från ingenstans som gubben i lådan. Mm. Hur länge ska Luka Modric hålla på och spela egentligen? 38 bass nu. Precis. Och lookalike med Kalle Lundell, Ulfs son. Väldigt lika. Sen har vi ju alltid Tjeckien också, så här lurigt gäng. Men aldrig, de kan man ju inte räkna in i den. Nej, men de är ändå liksom lite lur. Nu har de ju inte så många kanske världsstjärnor som de har haft tidigare. Men det är ändå ett... Jag skulle säga, de är ju liksom... Gå vidare från gruppen, inte mer. De är ju Sverige på något sätt. Så. Men däremot, alla de vi räknade upp där, de kan ju vinna. Med som Nederländerna också. Nej, men om man skulle säga kanske Italien och Holland som outsiders lite grann. De 5 stora, man säger, Portugal, Tyskland, Frankrike, England och... Så var det ett till som jag glömde där. Tyskland. Ja, de 5 är ju liksom, det känns som hugget som stucket mellan de 5. Du vet, med Portugal, med sitt, de har ju verkligen fått en ny gyllene generation helt plötsligt från ingenstans. Och då har de ändå kvar Ronaldo som någon slags supersub. Men är det hans sista mästerskap nu, Ronaldo, eller? Det vet jag inte, men han gjorde väl typ 3 mål nu i träningsmatch i veckan här. Och han kommer nog spela, han kommer nog vara inhoppare ganska mycket och ha den rollen lite. Så att, de blir livsfarliga, Portugal. Men Holland, Italien då, som lite outsiders. Och sen vill man ju ändå nämna
Danmark är ju ett sånt där lag som kan alltid gå långt i mästerskap. Jag skulle ha lite varningsflagg för Ukraina och ett jävla lag på pappret faktiskt och vuxit fram som en riktig sån dark horse där nu. Så att många bra lag, många intressanta lag och många skitlag ska vi inte heller sticka under stol med att det är mycket sånt där skitlagen. Ja, men nu kommer jag inte ihåg på raka arm, men man kan ju bara, du vet, Georgien och sånt. Ja, det, är ju, det, är mycket... det känns ju sådär att Georgien är med och spelar EM, men Sverige inte med. Det måste man ju välja att säga. Albanien liksom. Det var ju sådana här land som man åkte ner och slog med 6-0. Albanien spelade väl en VM för sist? Jo, men om man tar det lite historiskt så är det ju ändå så här. De var ju sämsta gruppen. Och det var ju de och Liechtenstein och sådana där. Man skulle ner och slå med 6-0 i Tirana på någon grusplan. Liksom. Så att, det var ju, men det är ju häftigt. De har ju gjort en resa liksom, och blivit... ganska bra liksom. Sen kommer de inte ha något med saken att göra och ja, men sån här, Skottland liksom. Vad är det Olof Lund brukar säga? Änga gäng. Det är... Ja, men vad har du med Serbien? Vad kategoriserar de in dem i då? Också med ett skitgäng. Serbien skulle jag kategorisera in som ungefär som Tjeckien. Jag skulle hålla Ungern lite högre faktiskt, för Ungern har ett bra lag nu som de har vet med Soboslaj i spetsen och många spelare i bra klubbar. Så Ungern är, ska man inte räkna bort. Absolut inget lag för sen. Frågan kring Ungern är om han i mjukisbrallorna så är mål fortfarande. Kirali. Ja. Kirali. Gabor eller vad han. Ja. Jo då, han står. Han står fortfarande i gråa mjukisbyxor. Ja, men det är sådana här Österrike liksom. Varför är de med liksom? Där skulle Sverige ha varit. Ja, det hade varit kul. Rumänien har det ju också. Ja, det blir jävligt tufft för Sverige om de hade fått Österrikes lottning. Liksom. Frankrike, Holland, Polen. Det hade ju... Fast då Sverige brukar vara som bäst i och för sig. Ja, jag ska väl säga att jag tror faktiskt inte att jag kan säga 10 spelare i det här mästerskapet. Jag är helt ärlig när jag säger det. Så men jag håller med. Det är faktiskt underbart att du äntligen börjar komma in i den här. Du vet, man, ju äldre man blir så tappar man ju den där. Liksom. Alltså backar man redan till 86 liksom, så var det första mästerskapet jag följde ordentligt. Då hade jag ju Panini-album och det här, vet, man fyllde allt och kunde. Jag kan fortfarande typ hela Brasiliens lag därifrån med Zico och dem. Men sen, jag menar, varenda mästerskap, jag kunde varenda spelare. Nu tappar man det, men jag kan, 10 kan jag nog säga, men det är inte mycket mer. Alltså. Jag kan säga hela Englands lag, så där kommer jag ju över 10 bara tack vare det då, men det kan ju du också. Nej, jag är inte helt 100. Ja, okej. 10 är nog verkligen max. Alltså. Vi glömde ett lag i och för sig där. Belgien glömde vi ju. De ska fan in bland de där 5. De ska in i Bröne. Ja, vi ska ha 6 lag där. Belgien är farliga. Alltså man minst anar. Där har du också den gruppen är inte munter. Belgien möter Slovakien, Ukraina och Rumänien. Ah. Ja, men Belgien har ju inte liksom deras storhetstid lite. Förbi nu, eller kommer det mycket underifrån där? Det kommer mycket underifrån. De har ju den där sina akademier som de bara pumpar ut nya talanger, så de kanske inte är lika namnkunniga som de var för 5-6 år sedan, men absolut. De hade Fellaini på mittfältet med håret. Fellaini, ja, precis. Ja. Kommer ihåg när han hade spelat typ, han var så här 33 år, spelade i Manchester United, den här frisyren som hade varit liksom på känd i 10 år, så hade vi Daniel Svensson här på tidningen, snygg Danne, som fick syn på en bild av Fellaini liksom så här typ på en tidning eller något och bara det askar vad stod slog sig på knäna så här föll ihop och bara skrattade och rullade så här du vet som Kalle Anka håller händerna på magen och rullar när han skrattar så där man bara vad är det liksom. Oh my god, vilken rolig frisyr, han ser ut som ett pentroll liksom. Då har han aldrig sett honom liksom. Det säger en del om Daniels sportintresse på något sätt. Han har väl också hans tänkte sig som ser likadan ut Witzel va, han har ungefär samma frilla. Axel. Ja. Ja, nej, men, ja, men jag ser ändå på något vis lite fram emot EM. Jag vet jag kommer fastna. Jag kommer nog inte att se alla matcher liksom. Ungern, Rumänien kommer jag nog inte att se liksom. Nu möts inte de. Ja, du ska gissa en vinnare då, för det var ju det som var frågan. Ja, men då kommer fotbollen hem nu till slut då. Då blir det England. Då blir det Jude som skjuter hem det. Har du sett den här nya reklamen, skoreklamen med Jude Bellingham? Nej, jag har inte gjort. Alltså fantastisk är den är helt, de har ju samlat ihop liksom alla gamla engelska hjältar och så är det liksom att nu ska Jude göra det liksom, du vet, och sitter Beckham och de där bara liksom, och peppar liksom, snacka om press på honom att de det är en otrolig film, men jävlar om han lever upp till det, det är inte dåligt i så fall.
Okej, men då säger jag Tyskland då, för att vara någon motpol där. Ja, de det vore en skräll om Tyskland tar det. Liksom. De har ju inte alls det där med tyska laget som alla vet. Tänk, låtar Matteus Tyskland där trygga. Att alltså, låtar Matteus, all... är det 94 eller? Nej, men det, han är väl ändå symbolen för det moderna Tyskland på något sätt. Så där, han är ju hela det, den eran. Som, då hade de ju liksom Föller, Klinsmann och sen kom ju, sen fortsatte det där. Ballack kom hans, nu kom Ballacks Tyskland och sen fortsatte det, men 06, den där fantastiska sommaren i Tyskland när de vann. Men de målvaktssida Tyskland med Ter Stegen och Neuer och allt vad det är för något. Ja, Neuer, han är väl i din ålder? Nej, han är äldre. Ja, det är nog, ja, det, han jävlar, han var mycket, han är fan nästan 40, jag tror faktiskt. Ja. Han var yngre. Ja. Nej, men det är ju... Nej, men de har ju fått... Tyskland har också en ny generation med de här Bayer Leverkusen-gänget och vad heter han? Wirtz och sådana här. Och så har de han på topp. Vad heter han nu? Toni Kroos och sådär. Ja, det är hans sista. Tänk om Tyskland vinner. Då avslutar Toni Kroos sin karriär klubblagsnivå med att vinna Champions League. Landslagsnivå med att vinna EM. Det är ändå mic drop på något sätt. Ja, det är det. Verkligen. De har ju också han i Tyskland på topp som har det här fantastiska namnet Fullkrog. Ja, fylk. Ja, något sånt. Ja, nej, det, honom hade jag faktiskt aldrig talat om, ska jag väl säga. Du hör ju själv, jag har fruktansvärt dålig koll på internationell fotboll. Det är Ja, men jag klandrar det inte. Italien, alltså, jag kan inte säga, det kan nästan ingen göra. Inte ens Marcus Birro kan... Distante. Va? Distante spelar väl i Italien, va? Jag vet inte det. Ingen aning. Det är Roma-spelaren. Vet inte. Det känns som att det typ inte ens Marcus Birro kan säga liksom starten. Han är väl med också, El Charawi, eller vad heter han? Ja, det undrar jag. Jo, han som spelade med Milan med Zlatan. Mm. Ja, nej, men alltså Italien är ju det beigeaste landslaget på pappret. Donnarumma vet du väl såklart om det. Och sen har ni ju Buffon säkert med. Nej, nej, men de är ju verkligen superbeige i förhållande till liksom vilket land det är. Så att jag är inte säker på att de går vidare från gruppen ens. Jag skulle säga att de är ju outsider i sin grupp, för de har ju både Spanien och Kroatien i sin grupp. Ja, Kroatien är ju ett landslag man älskar på något sätt. Spanien, Italien, Kroatien och sen stackars Albanien. Det är en tuff uppgift. Ja, men den enda Kalmar FF-kopplingen eller kopplingen lokalt är väl Albanien då. Det är Trit Berisha med, va? Ja, precis. Jag vet inte om det är någon annan som kan vara lite kopplad någonstans. Det är... Nej, det är det nog fan inte. Jag tror fan inte det, men det är möjligt att jag har fel. Nej, det ska bli kul i alla fall. Det är ju, jag älskar ju fotbollsmästerskap framför allt. Alltså gruppspelet, när det börjar, när det liksom mullrar igång och sen det här när det är tre matcher om dagen. Det är det bästa liksom. Första matchen kan man liksom slötitta på, andra kan man komma in i det lite mer och sitta och käka och ta något så här. Och sen tredje sitter man med en Tuborg och fötterna på en pall liksom. Det är underbart det där. Och sen, men bäst är det ju åttondelsfinalerna. Där skulle jag säga att EM och VM kulminerar, du vet. Med de här, pikar, ja precis, när det är åttondelar där, 29 och 30, det första, andra, då är det två åttondelar om dagen där. Det är underbart. Ja, och med det sagt så lämnar vi fotbolls-EM för den här gången. Aldrig igen. Vi brann för det ändå lite. Ja, lite grann. Ja. Så här då, vi tänkte att vi ska avsluta vårsäsongen här, eller 23-24 säsongen för Ike Dike Doa med ett litet sommaravsnitt innan vi går på välförtjänt, får jag säga, semester, Jesper, du och jag. Mm. Efter ett hårt jobbande år, och då ska vi prata, framförallt ska vi ha en frågebonanza som vi avslutar avsnittet med. Det har kommit in en massa roliga frågor, för att vi hinner med alla, men kul frågor det kom in ju. Någon ställde 15 frågor. Ja, det var ju också i mitten där såg man ju också frågan, läser ni alla frågor? Ja, det här är ett test, läser ni alla frågor? Ja. Kul ju. Men då har vi lite, upplägget är att vi ska börja prata lite stålar. Vi har, det har i veckan kommit bokslut, årsredovisning från IKs sida. Det ska vi börja med. Sen har vi lite vad skulle jag säga sen? Arena lite grann. Det har varit liksom breaking news sen senast att den famösa arenautredningen har ju landat hos allmänheten och hos politikerna, och
ska marineras av politikerna under sommaren. Det ska vi ta lite snabbt. Vi har IK News. Du ska leverera rykande heta nyheter här om en liten stund. Vi ska kika igenom Hockeyallsvenskan lite som hastigast. Hänt i HA. En punkt. Där vi ska kolla bara. Vi kom ju med en ny power ranking igår. Vi rankar lagen utefter klara spelare, presenterade spelare. Den kan ni kika på ot.se, barometer.se. Och sen avslutar vi med ett gäng frågor då. Låter det bra? Ja, precis. Det kör vi på. Det kör vi på. Då börjar vi i den ekonomiska änden då. Och ska jag börja där då? För det var jag som skrev om det i onsdags var det va? Nej, för tisdag onsdags var det. Ja, precis. Och det är ju så, liksom, gängse praxis är ju att man en vecka innan årsmötet så offentliggör man årsredovisningen. Och så gjorde även IK Oskarshamn. Och det gav ju då vid handen att de gör ett minus på nästan 3 miljoner, 2,88. De landar på ett eget kapital på 16,7 miljoner. Backar från 19,5 då. Omsättningen blev 98,2 miljoner. Och bakom de där siffrorna, man ska bara kika lite grann, så minuset utgörs ju av att de värvade spelare under säsongen för 5 miljoner kronor. Det var alltså Austin Wagner, Marcus Nenonen, Martin Johansson, Olli Pallola. Kanske någon till, jag vet inte. Ja, jag vet inte om man räknar Thomas Rydén som en värvning, men det gör man inte, va? Jag vet faktiskt inte. Nej, men det säger lite. Då kostar det ju liksom 5 miljoner på de där spelarna. Det är ju Wagner 2 kanske då. Och sen kostar det någon miljon per spelare man plockar in då. Det är ju dyrt att värva spelare under säsong. Men det räddas då upp av att man ökade ju, som du har skrivit om förut när du intervjuade Therese Elofsson där, att man är urstarka på både privat- och företagssidan och fortsätter att vara bra på att få intäkter. Så att därför landar ju minuset bara på 3 miljoner då. Det är ju ett liksom planerat minus. Det visste de ju om att det skulle bli ett minusresultat. De har ju inte haft någon anledning att gå plus en sån här säsong, utan de gjorde ju istället allt, vet jag inte, men de gjorde mycket i alla fall för att försöka undvika den här degraderingen då. Nu lyckades inte det, och jag frågade Johan Fransén där om han tyckte att nu de har ju, vi kommer till det, de har ju väldigt mycket pengar på banken eller på eget kapital, och varför satsade man inte mer för att försöka rädda det här då? Men då sa han ju, som jag sagt tidigare, så vi hade inte stängt någon plånbok, utan det var, hade det dykt upp spelare som hade tillfört något som vi tyckte, som Alsenfelt eller Fröberg tyckte där, så hade vi kunnat värva det, men det tyckte vi inte att det gjorde. Och det han sa var att man kanske skulle ha gått in i säsongen möjligen då med en större minusbudget från början för att få en större spelarbudget, så att säga, från början då. Det är lätt att vara efterklok när man har en facit. Liksom. Men Roma var väl exempelvis ett namn de högg lite på innan säsongen, va? Ja, precis. Så var det ju. Ja, det tror jag i alla fall att det var. Det har ju vi hört i alla fall att det var så. Mm. Så att men det blev inget. Det kanske man kan ångra idag liksom, i så fall, om man nu sa nej till hans löneanspråk eller så, om det nu var så kanske det hade varit en klok värvning, men så minuset är inget att säga om, det är ju vad det var och sådär, och de här, det kommer att presenteras på årsmötet som är nästa, eller nu på onsdag då, 19, va? Kikar man då i den här tabellen, jag gjorde en tabell, det var ett jävla jobb att sitta och läsa igenom årsredovisningar och artiklar och grejer för att hitta siffror på alla klubbar i serien. Det är inte sånt där som skrivs om hela tiden, men jag kan bara dra tabellen snabbt underifrån för att se om det är något du studsar på. Det vi kan säga är ju att alla, nästan, med undantag för Kalmar län, typ, går knackigt. Hockeyallsvenskan är en tuff serie ekonomiskt. Vimmerby sist då, ett eget kapital på 655 000, var i kontrollår förra året och har haft det tufft med ekonomin, men gick upp nu då och kommer inte att behöva vara i något kontrollår i år, utan kommer att få elitlicens. De har du också skrivit om, kan man läsa om på vår sajt här, ett större intervju med Pelle Johansson om bland annat ekonomin, eller hur? Precis. Sorgebarnet från Uppsala då, Almtuna, 12 miljoner back på två säsonger. Förra säsongen gick de back 7,5 miljoner.
räddas av, vad heter han? Jag hade honom alldeles nyss. Ulf Rosén. En privatperson. Som, ja, privatperson och privatperson. Ja, en väldigt rik privatperson. Så kan man säga. Ja, han har väl kommit, han har något så här, något, fått en tillstånd att marknadsföra ett nytt läkemedel för patienter med Parkinson. Så att, ja, vad hette våran Parkinson-kompis i Schweiz? Kommer du ihåg det? Doktor. Vad fan hette han? Ja, om jag får fundera lite. Det låter som Sveriges sån sogägare. Ja, men typ så är jag exakt. Och bäst om jag kommer ihåg vad han heter nu. Kommer du bara, det är bättre att du googlar det, annars kommer du sitta... Streber hette han, va? Streber, ja. Just det. Ja. Det enda skillnaden mellan Almtuna och Sog är ju då att de har inte riktigt den där anläggningen i Almtuna. Nej, precis. Det är kanske inte heller den enda skillnaden. Almtuna näst sist då, 1,4 miljoner eget kapital. Slipper sannolikt kontrollår i alla fall då, eftersom de har den här mannen då som pumpar in pengar. Han började dock tröttna lite, läste jag nu i en intervju. Mm. Han tyckte att 25 miljoner var... Han har lagt 25 miljoner men inte fått så mycket för det. Han har lite avkastning på grejerna nu. Ja, precis. Det kan man ändå ha viss förståelse för. Ja. Sen har vi då därefter då Karlskoga. Det är förra årets bokslut, 2 miljoner. Då gick de tokback förra året och fick klara sig tack vare kapitaltillskott. Vi vet inte årets resultat. De gjorde ju en bra sportslig säsong, så kanske att det kan vara bra. Östersund, 2,5 miljoner kronor eget kapital, håller årsmöte nästa vecka. Får vi se vad de landar på. Kalmar då, ett av få glädjeämnen i den här serien, har ju presenterat, eller du har skrivit om det i alla fall. Jag vet inte om de har haft årsmöte, har de det? De hade årsmöte i onsdags. Ja, eget kapital 2,9 miljoner. Där då Camilla Fredeke, som ryktat både till IK, HV och Vimmerby, lämnar ifrån sig liksom ett urstarkt resultat. Ja. Kalmar mår väldigt bra ekonomiskt. Mm, verkligen. Vad hade de i omsättning? Det var 30... Strax över 30 miljoner. Ja, det är ju jättebra. Liksom. Och, ja, det är kul liksom att Kalmar är ett av få undantag. Då. Södertälje tvärtom går 2 miljoner back. Och då är det ändå att de har fått lite tillskott under säsongen. Ja, jag läste mig till någonting om att det var någon som hade någon sponsor eller vad det var, ett partner som hade gått in med någon slant under säsongen. Kommer att ha ett eget kapital på 3 miljoner kronor efter att de har gått back. Men det kommer inte att räcka för dem. Man ska ju ha den där stegen, är ju, det var ju 5% av omsättningen. Måste du ha eget kapital för att få elitlicens, var det den här säsongen. Nästa blir... var den här säsongen. Ja, nu är det 8 då. Och nästa blir det 10. Och då ska Södertälje alltså ha 8% av omsättningen, och det klarar de inte. Så de kommer att få gå in i ett så kallat kontrollår. Då, det är något vissa diskussioner om att det där ska ändras, va? Är det inte så? Jag tror att det har sett mig till att det är så. Vilket? Att det finns diskussioner kring att det inte ska vara så... stor andel av procenten ska vara så stor. Kanske så, jag har inte sett det. Jag tror att jag har sett det någonstans. Men det är konstigt, för de har ju så det är sagt åtminstone. De har ju precis liksom, de har inte ens infört det. De håller ju på att införa det här. Ja, men du får väl också ett extra kontrollår nu också, inte så, va? För så, exempelvis som Kristianstad hade varit i år, så hade de klarat sig kvar i Hockeyallsvenskan. Ja, så är det. Precis. Så att det är inte lika hårt vad det gäller kontrollåren, men däremot är det ju hårt med procenten. Ja, det är också bra liksom, på ett sätt att klubbarna vet vad de har att förhålla sig till. Du måste ha 10% av omsättningen i eget kapital. Då har du ju det som liksom, då kan du räkna baklänges på något sätt. Så att, jag tycker ändå det är bra. Jag tyckte Camilla Fredrik uttryckte sig klokt i den intervjun som jag gjorde med henne. Så den kan ni läsa faktiskt lite när hon pratade lite grann om det. Att det är väl bara egentligen, det är upp till var och en att sköta det där. Det är ju egentligen inte så svårt, kan det inte vara att sköta det, tänker jag. Du får anpassa dig efter de kostnader du har på något sätt och inte övertrasera. Så svårt kan inte det vara. Det är lätt att säga också. Du vet, sådär, jag menar, både du och jag har följt idrotten på nära håll genom åren. Och hockeyn har ju varit hårt drabbad av det här genom åren. Du vet, med klubbar som satsar över sin förmåga. Speedwayen ska vi inte ens prata om. Där det år efter år skördas offer bland klubbarna, där de, du vet, dras med i värvningskaruseller, och
idrotten är ju svår, för att det på så vis är det ju lätt för Camilla Fredrik att säga nu i det här, kommer från en positiv, du vet, du har 2-2-2-2-3 i publiksnitt, mycket bra ekonomi, du kommer med vind i ryggen. Hade det gått åt andra hållet för Kalmar den här säsongen, du vet, att de hade blivit lag nummer 14 och suttit där med ett publiksnitt på 1397, och då kanske det inte hade varit lika kul. Liksom. Idrotten är ju svår att bedöma på förhand. Du ska lägga en budget, men sen är den avhängig ett sportsligt resultat. Och det är ju själva moment 22 i sportens värld. Jo, men om man ska dra någon form av parallell till liksom hur man är som privatperson. Du går ju inte till ICA och handlar för pengar du inte har. Liksom. Så funkar det ju inte. Nej, men visst, det är ju så, men det är så himla lätt att dras med, du vet. Det finns ingenting här i världen som är så publikt som idrotten och elitidrotten, att det kommer en yttre press från, det är klart att om alla vore lika kloka som typ Camilla Fredriken nu då, som uppenbarligen är väldigt klok, då skulle det vara en sak, men så är ju inte alla, du vet, och föreningar, det kan vara liksom en jävla press på de här som sitter med plånboken och att ja, men ni måste värva, du vet, man måste värva för att hänga kvar i en serie, och då kanske man chansa lite och du får inte de där intäkterna som du hade räknat med i budget heller. Det kommer inte lika mycket folk och någon sponsor hoppar av och så här. Det är inte så lätt som man kanske tror. Nej, det är ju bara upp till var och en. Det är ju inte upp liksom till det, att ha tillräckligt starka position, eller människor på positionerna, tänker jag. Fråga Martin till exempel innan det har varit så här. Det är lätt att säga inför en säsong liksom, att så här ska vi göra, och sen går det åt helvete sportsligt, du vet, och du tappar intäkter på det som du hade budgeterat med i publik, då ligger du back redan där, så kanske du måste få in någon spelare, du kanske måste sparka en tränare. Det är så mycket parametrar i den här världen som är svåra att förutse, så att nej, men visst, men man kan hålla de tankarna i huvudet samtidigt. Och så går vi vidare till Tingsryd som hade förra året 3,2 miljoner eget kapital och kommer att göra en stor förlust nu på mellan 2 och 3 miljoner, alltså nästan hela sitt eget kapital, vilket gör att de sannolikt också kommer tvingas in i ett sånt här kontrollår. Tufft för Tingsryd som så många gånger för. Kulminerade väl, när var det? Är det snart 20 år sedan? När polisen gjorde razzia mitt under en match där, du vet, med alla svarta löner och det. Tvångsdegraderade, ja precis. Det var ju en otrolig härva där. Sen kommer Nybro Vikings, ytterligare ett glädjeämne i den här serien då. Eget kapital på 3,5 miljoner, presenterat nyligen här. Slår rekord på överallt, 34 miljoner i omsättning. Vinst 1,7 miljoner och ett eget kapital på 3,5, som sagt. Så bra har det aldrig varit i Nybro ekonomiskt. Nej, också en välmående förening för tillfället. En av få i Hockeyallsvenskan som är välmående, åtminstone ekonomiskt. Ja, precis. Det är ju lite så, om vi tittar igenom den här tabellen, så är det i stort sett tre föreningar som är liksom presens välmående. Och det är de tre föreningarna som vi skriver om. Mm, det är ju roligt, för det har ju varit motsatsen innan. Ja, verkligen. Så har det ju varit liksom, alla tre de har ju varit på olika fallrep genom åren. Ja, verkligen. Men nu är de A-barn, liksom bäst i klassen på något sätt här. Ja, efter det AIK, 4,3 miljoner eget kapital, sanning med modifikation. Det står så här i årsredovisningen. För 24-25 kommer verksamheten att drivas med underskott och finansieras genom kapitaltillskott, och verksamheten kommer delvis att finansieras genom lån, donationer och riktade nyemissioner. Håller årsmöte 27 juni. Så att det är väl som det alltid är i AIK och Djurgården, att går det back så bara då kommer in någon rik knös och puttar in några miljoner och säger köp spelare. Så funkar det i de där klubbarna. De lever i en liten annan verklighet på något sätt, Stockholmsklubbarna. Ja, verkligen. Västerås, 6,9 miljoner förra året. Gick 2 miljoner back då och kommer förmodligen gå back i år igen, skulle jag gissa, efter den här säsongen. De hade svajit som fan. Vi vet inte. Det som räddade dem då är att de sålde av lite gubbar i februari här. Precis, han till Mordo där bland annat. Ja, och någon till Norge också, tror jag. Ja. Nej, precis, det vet man ju inte. Men det får vi se vad det landar på. Mora, 8,9 miljoner hade de eget kapital förra året. Nu, brakförlust. Ja, verkligen. 5 miljoner någonting, va? 5 miljoner back, fast de gick så jäkla bra, sportsligt. Det är alltid man sett Mora, de få gånger sett Mora på tv, så känns det som att det alltid är tomt i hallen. Och så ser man ändå publiksiffran så här, 3-3. Så det är lustigt liksom. Det är tomt, ja. Men
tomt, men ja, den är konstig den här hallen. Den är inte bra för tv på något sätt. Nej, det känns inte som det. Det enda som är bra där är ju deras låt. Det är så skönt att se. Mora göra må. Ja, klipp in den här. Mora göra må. Ska jag klippa in den här? Ja. Det är så skönt att se. Djurgården sen då 11 miljoner eget kapital, svårbedömda som sagt, årsmöte 18 juni, jag vet inte om det kommer årsredovisning därifrån, jag har inte sett något. Men rykten har ju varit att de kommer att backa och att de kommer att sänka sin spelarbudget också. Jag vet inte hur det är med det, liksom, det kanske man inte kan tro när man ser värvningarna de gör, det är ju Tyler Keller hör hit och dit. Ryktas som Patrik Thoresen och Dick Axelsson. Och är det, inte... det stämmer väl inte, va? Har inte de dementerat? Wikegård var ute och dementerade det i Sportbladet, va? Ja, och halvdementerade. Men sen var ju, sa ju Thoresen att de hade snackat och sådär. Så att, ja. Men alltså, vore det inte parodi om det första de Wikegård gör är att ta in liksom Dick Axelsson som slutade för 2 år sedan och Patrik Thoresen 40? Ja. Alltså jag vet inte. Det skulle ju kännas halvkul alltså. Ja, det, och Djurgården har väl dessutom en jävla massa forwards på kontrakt, har de inte det? Ja, det har de ju. Och de har ju ålderstigna forwards också. De har bara gamla och jätteunga på något sätt. Inget däremellan. Nej, det är ju... Ja, det är väl Keller då som får gå mitt emellan. Han är 29 liksom. Men, nej, men de blir ju... Det har ju varit hårda nypor där. Det kunde man ju förvänta sig när Wikegård kliver in och så. Det kommer säkert att komma in ett par namnstarka till. Det är klart, har man spelare som liksom Linus Klasen och Tyler Keller i laget, då blir man bra i Allsvenskan. Det går inte att säga något annat. Så att, men vi får se, årsmöte 18 juni som sagt. Sen har vi Björklöven då, 13,9 miljoner. Hade de förra året, nu har de flaggat för ett rejält minusresultat, röda siffror. Årsmöte 25 juni i Västerbottenskuriren sa vdn då, avgående vdn Anders Blomberg, va? Att de kommer att göra ett underskott, men det är ett underskott vi kan hantera då vi har byggt upp en stabil ekonomi över tid. Så att Börklund kommer att backa då från de här 13,9 rejält. Och sen har vi då ganska överlägsen etta i Allsvenskan sett eget kapital i IFK Oskarshamn då faktiskt med 16,7 miljoner, och ska man säga något om det bara så är det ju det vittnar ju lite om vad de här SHL-åren har gjort. Det är många som har tillkommit liksom som IK-supportrar från 2019 och framåt, men det man ska veta är ju att IK 2017 var i så kallat kontrollår. De hade en ekonomi som inte alls var bra då, utan det var de tvingades göra en åtgärdsplan och sådär. 2017 alltså, det är inte länge sedan. Och till att idag då var Allsvenskans rikaste klubb. För det man inte får glömma var att innan de gick upp, de var ju ett mittenlag som ibland kunde vara med och känna på toppen och kanske ännu lite oftare var med och kom tia och kanske någon gång till och med var ner och kvalade och sådär. Det var ju den verkligheten som var. De lindansade alltid ekonomiskt. De var, vad ska man jämföra det med idag? Liksom, ja, men ungefär där, ja, men du vet där Nybro, Kalmar, Almtuna, Tingsryd, lite, kanske lite över dem. Ligger Mora, Bofors, någonstans där. Det gick upp, det gick ner. De var beroende av en bra sportslig säsong för att det skulle gå bra ekonomiskt också. Till att idag då sköter man sina kort rätt, kommer man ju att kunna leva på det här länge. De har ingen anledning att ha 17 miljoner eget kapital. Nu den här satsningen de gör i år finansieras ju av fallskärmen. Ja, men det som är intressant då, apropå det, man får ju alltså 6 miljoner tror jag det var. 0,3. Vad sa du? 0,3. Ja, okej. Okay. 6,3, alltså drygt 6 miljoner i fallskärm då. Mm. Då plockar bort de 6,3 miljoner för fallskärmen. Då är man alltså nere på en budget likt Nybro. Och alltså det är ju knappt en mittenlagsbudget i Hockeyallsvenskan. Ja, exakt. Det är ju där IKOS liksom gårdiska knut ligger och hitta en allsvensk. Det första året blir ju lite speciellt när de inte vet förutsättningarna riktigt, hur mycket man vågar budgetera med allsvenskan, med publik och med sponsorintäkter och så vidare.
den här säsongen får ju bli en säsong att landa i. Jag tycker ju de gör det helt rätt nu när de har så här pass mycket medel då. Att de satsar hela fallskärmen. De har en ganska modest budget i grunden, säg på 13 miljoner då. Och så ser de att efter den här säsongen, vi kunde ju ha liksom haft en budget på 16 miljoner i grunden för att vi har så mycket publik och vi har så mycket sponsorintäkter. Vi har samma sponsorintäkter som vi hade i SHL. Så kan det mycket väl bli. Så jag tycker de gör rätt som liksom landar i en låg budget, satsade fallskärmen och sen får man se till nästa år hur mycket de kan gå in med så att säga då i grunden. Och sen kan de ta pengar från sitt eget kapital och lägga på spelarbudgeten nästa år och kanske göra den här satsningen 2 år, 3 år utan att för den skull riskera något. Så att rätt skött så har ju IK liksom säkrat framtiden för ganska lång tid framöver. Sen gäller det att hitta sin tillvaro. Du kan ju inte hålla på att gå back i Allsvenskan år efter år, utan de måste ju hitta ett sätt att tjäna pengar också. Du, jag funderar på om det är något strul med ljudet, för det låter som att det blåser liksom i mina lurar här väldigt mycket. Gör du det nu också? Nej, nu låter det mycket mindre. Ja, det var fläkten ja. Jag hade på här. Jaha, det var väldigt, det lät som att du satt utomhus liksom. Nu försvann det helt där. Okej, okay, det var därför. Ja. Ja, okej. Okay. Nej, men det, jag håller du med mig där? Jag tycker det är liksom en jo, men jag kan ändå reflektera över faktumet att det är så. Jag vet inte om det säger mer om Nybro eller mer om Oskarshamn att det är så. För Nybro har väl en budget på någonstans mellan 13 och 14 miljoner ish. Mm. Men lyssnade du vad jag sa där nu eller satt du ja, jag lyssnade absolut vad du sa, men jag tycker ändå jag trodde kanske att IK var låg ändå steget före. Det tror jag de gör också. Om du flyttar fram det ett år så tror jag de kommer att ha en högre grundbudget också, men de hade ingen defensiva liksom. Ja, men klokt defensiva att som jag sa, återigen jag säger det en gång till då, som du googlade eller något där, att de vet inte om vad de har för intäkter i Allsvenskan efter 5 år i SHL. Kommer det komma lika mycket publik? Kommer de få in lika mycket sponsorintäkter? Det får vi se. Men vad det verkar går det ju bra liksom, och då kanske de kan ha en, säg att de kan ha en utgångsbudget på 15 och sen kan de krydda det med varje säsong då på något sätt. Eller 16 eller vad det nu kan vara i grunden. Så ja, jag tycker ändå det är klokt gjort på något sätt och just att ha det där tryggheten i att ha 17 miljoner kronor är ju något som ingen annan i den här serien har. Och det kommer ju också kunna leda till att om man känner att man är med i januari, i början av februari, vi ligger trea liksom, tänker de borta på kontoret där. Det är klart som fan att de kommer att pumpa in en spelare eller två där av lite kvalitet för att gå för det. Om det finns något som vanligt då. Ja, precis. Men det gör det ju alltid på något sätt. Det här förbannade tjatet i november igen. Men det har varit några centra. Det är också en stor skillnad när du ligger i, när du är, om du är topplag i Allsvenskan och ska ha in spelare. Det är mycket, mycket lättare än om du är ett avhängig. Det var topplag i SL. De hade låg väl sexa liksom i för, vad blir det, 1,5 år sedan. Var det lättare att få in någon gubbe då? Det var det ju inte. Nej, men i Allsvenskan tror jag det kan vara lite lättare. Att, i SHL ska du till så jävla hög nivå för att du ska få in någon att spetsa med. Det är liksom, det ska ju vara liksom Jirishmejka liksom för att det ska vara... På tal om Jirishmejka, så var det vad han ska spela? Tjeckien va? Ja, Dynamo Pardubice med Tomas Hornan. Det var ändå lite oväntat. Han ger upp karriären. Ja, så kanske man kan säga det. Men det var ju att, alltså, det var väl snack om, var det Philanders lag det var lite snack om, eller? Ja, det var det. Ja, Kärna ska dit också, Mattias Kärnqvist. Ja, Bill Bien. Philander och Kärna är väl tajta sedan gammalt, tror jag bara. Precis. Philander-familjen bor ju... Att, ja, men dels så hade man väl säkert Sverige på bordet, Schmeichel såklart. Och så med all säkerhet Schweiz då. Han har väl haft Fröberg efter sig nu ett tag här. Ja, men ändå lite oväntat att han valde Pardubic. Även om de är topplag i Tjeckien så var det ändå lite... Det trodde inte jag i alla fall. Men det är ju skitsamma, det är ju en annan fråga. Precis. Så, då var vi klara med den ekonomiska genomgången där då och snabbt bara årsmöte nästa vecka på onsdag. Ja, det blir spännande att se där vad det blir. Jag har bara hört lite, det viskas lite, det kommer bli lite förändringar i styrelsen. En, två in, en, två ut, någonting. Och så får vi se helt enkelt vad som händer på årsmötet. Ja, tror du det blir någon palatskupp? Eller står någon på ett bord och tar makten? Nej,
Nej, det tror jag inte faktiskt, även om, nej. Jag har ju hört lite så här, du vet, rykten i kulisserna om att ja, men det kan bli en kupp på IKs årsmöte. Liksom. Det... Mm. Ja, alltså de ryktena har man ju hört, men jag tror inte att det blir det. Nej, vad tror du? Det tror jag, nej, jag tror inte heller det. Men man ska aldrig utesluta saker, för det IK är något som berör folk i märgen. Och det var ju många som var besvikna efter förra säsongen såklart med det resultatet som blev där, och många som tyckte att klubbledningen agerade fel, vilket många har varit ute och pratat om också, så att man ska nog inte ta något för givet att det inte blir så. Jag tror inte att det blir det, och det man ska ha med sig lite där är ju att det är ju ingen walk in the park och kliva in och ratta en förening som nyss omsatte 100 miljoner kronor. Det kräver sin man eller kvinna att göra det. Så att det är lätt att säga att man ska ta någon makt eller så, men jag tror inte att det kommer att ske. Ingenting för dig och mig då alltså? Ja? Ingenting för dig och mig? Nej, verkligen inte. Det har ju inte varit, mig vetligen har det ju aldrig varit något sånt, utan jag menar det som mest dramatiska har väl varit, liksom, jag kommer ihåg när Leif Hammarkvist avgick 2002 på årsmötet och de hittade ingen ny ordförande, och sen det blev interimstyrelse, och sen kom Niklas Lundin in efter ett tag. Sen var han ordförande i 9 år tror jag. Det var ju lite drama där, och sen var det lite drama när Mats Söder på övriga frågor på ett årsmöte bara reste sig upp. Mötet skulle avslutas, jag kommer inte ihåg om det var Laila Närag eller vad som var mötesordförande, och så bara, jaha, har vi något mer? Och så reste sig Mats Söder upp. Ja, jag avgår. Jag tror jag inte hade gått hem liksom innan dess. Så, då tror jag att Thomas Engsund kom in som ordförande faktiskt den gången. Ja, just det. Filip och Oskars pappa. VD på BG Bil idag. Eller BG Lastbil. Ska vi sticka in några frågor eller? Nej, vi ska ta våra två punkter vi har kvar innan frågorna här. Vi ska inte bli långrandiga på dem. Arenafrågan då bara. Det har ju faktiskt hänt mycket i den, och det som har hänt är då att utredningen har kommit. 80 sidor tror jag. Jag satt och läste igenom den här dagen. Har du läst den? Nej, jag har inte gjort. Den är ju omfattande. Har ju tagit lång tid att ta fram. Det har ju varit arkitekter och projektledare, och det har varit folket på kommunen har ju jobbat timme ut och timme in med detta, och det har lagts ner både tid och möda och pengar på den här utredningen. Och nu har man då fått fram den, och det blir ju ingen billig historia, utan de har också buntat ihop då flera saker i den här utredningen då. Det är dels en arenan såklart, som beräknas då till 519 miljoner i byggkostnad, och sen har de något som heter riskpremie tror jag. Man lägger på 5% och då hamnar den på 545. Så 545 miljoner kronor är prislappen på arenan. Och sen till det då så kommer det ju en rackethall, racketcenter eller vad man säger då, som måste ju flytta tennishallen ut till Ärnemar, och den ska ju då gå på 167,5 miljoner, den här tennishallen. Och det är ju, man undrar ju liksom, ska den byggas i guld typ? Dyr tennishall. Ja, jävligt dyr. Och som jag fattade så kostar det inte så här mycket egentligen att bygga en tennishall på långa vägar, utan det här har komplicerats av att man måste anskaffa mark ute i Ärnemar då. Och om man tittar i kalkylen där, så står det 49 miljoner kronor för marken liksom. Så att det säger ju en del att... Vem äger den marken då? Är det kommunen? Ja, det är väl marinan där ute va? De ska köpa marken och marinan för 50 miljoner? Ja, så blir det tror jag. Så det är marken som är så jäkla dyr, så att... Finns det inga andra ställen också som man kan bygga en racket? Ja, man kan ju undra det liksom, att det är ju... Men... Ja, då är det liksom, det här är ju en svindyr rackethallslösning blir det ju då på grund av den här markhistorien. Sen är det en massa saker som tillkommer här då, vet, en kastplan för 3 miljoner. Man ska modifiera BG Hockey Center för 27 miljoner, och där i de pengarna så ingår ju då bland annat nya lampor till fotbollsplanen, och det ska rustas upp, Fluas kansli, du vet, IFK-paviljongen där nere. IFK är ju ett sjunkande skepp nu också, alltså, på tal om det tänkte jag säga.
Pratar du sportsligt då eller? Ja, ja exakt, sportsligt. Det är nog bra att tillägga. Ja, jag såg dem för 2 veckor sedan och det var ju ingen... Jag blir inte förvånad ifall de åker ur fyran alltså. Nej, det vore ju trist. Det låg ju 3:an förra året. Ja, det går fort i hockey tänkte jag säga. Denna lokala Sleeping Giant som man tänker att... Jag tänker alltid att IFK skulle kunna vara ett division 2-lag liksom, i den bästa av världen. De var ju en Sleeping Giant och de var ju på god väg att liksom hitta någonting. Så jag vet inte riktigt vad som hände. Nej, det är trist. Jag var uppe på, jag och Janne Brunby coachade varsitt lag i det som kallas för fotboll mot cancer i lördags. Så var det en välgörenhetsmatch där, till förmån för forskning mot cancer, och där Mikael Moberg då, som är drabbad, var med också under hela dagen och hela kvällen. Och då hade de samlat ihop en massa gamla lokala fotbollslegendarer som var med där, och det var jäkligt trevligt. Alltså, du hade tyckt det var kul att vara med där. Det var... Mycket surr. Det var mycket surr och mycket gamla. Vi hade skrivit ut gamla du vet, tidningsartiklar och sånt där. Så fick alla gå upp och prata om vet, Daniel Stenberg, på tal om honom, som har gjort den här utredningen bland annat. Och gick och fick upp och prata om när han inför ett derby mot AIK hade sagt att jag avgör derbyt. Jag tror inte han någonsin hade gjort ett mål. Han gjorde det inte då heller. Har vi gjort den där? Nej, gjorde han inte. Nej, AIK vann med 3-0. Men... bäst på plan i den här matchen nu som spelades. Det var ändå mycket bra fotbollsspelare på plan. Det var ju liksom Magnus Krantz, Allan Ganskog, Mackan Persson. Det är spelare som har varit på bra nivå och sådär. Men överlägset bäst på plan var ju Joakim Lengiel då, Bosse. Över 40 år nu. Han gjorde precis vad han ville. Jag tror han gjorde 6 mål. Ja. Så han skulle hålla, vi pratade om det på kvällen. Alltså division 2. Kliva in i Högsby skulle han göra alla dagar i veckan och kunna tillföra. Ja, jag menar det. Men han skulle kunna kliva in i Högsby och vara en bidragande spelare. Alltså jäklar vad duktig han är. 5 ja. Fjädrar, 4 fjädrar på Stenberg. Han var näst bäst. Den totala investeringskostnaden då blir ju då, håll i det nu då, nästan 800 miljoner kronor. 787,5 miljoner kronor. Och det är väl inget problem i sig. Liksom, investeringskostnaden, den kommer man att klara. Utan problemet blir ju då driften. Som alltid. Och driften landar ju då på 74,1 miljoner om året enligt den här utredningen. 74,1 miljoner. Idag tror jag driften på BG Hockeycenter är 10 miljoner. Det säger en del. Mm. Mm. Och då får de ju heller inte in. Då räknar de med att IK ska betala 9 miljoner i hyra. Det är mer än vad IK vill betala. 850 000 idag eller vad är det? Ja, precis. Vi kan komma till det. Det blev ju ramaskri förra året när IKs hyra steg till 2,8 miljoner. Och nu ska de betala 9 miljoner i hyra om året. Då. De måste kränga en del bärs. Man kommer också få stora möjligheter till att göra det i den här arenan. Så att absolut. Men 9 miljoner i hyra för IK. Och då, när IK har betalt sin hyra, då återstår alltså 64,8 miljoner. 65 miljoner som ska finansieras. Och det vet man inte vem som ska betala. Så att där har ni ju anledningen till att det inte kommer bli någon ny arena, tror jag. För att de där pengarna finns inte. Och ska du finansiera det, då ska du göra som förra gången när du byggde en ny arena i Oskarshamn 2004. Då gick Wretlund ut och sa, nu höjer vi skatten med 75 öre och så finansierades arena Oskarshamn tack vare det. Nu krävs det en hyreshöjning på samma motsvarande då, 80 öre tror jag det var. Och den politiker som går ut och höjer hyran eller höjer skatten med 80 öre 2 år före ett val tror jag inte finns. Så att du vet, det handlar ju om, det är 2 500 per skattebetalare om du höjer skatten så mycket. Så att ja, väldigt svårt att se att om man inte hittar liksom någon lösning med någon annan form av finansiering då, så tror jag det blir jättesvårt att få ihop den här ekvationen, utan då är man tillbaka på ruta 1-0 igen. Mm. Det var ju rykten här i veckan om att sossarna hade ju ett möte i förrgår i Folkets Park där ryktet var att de redan har sagt nej till en arena. Redan nu då, 3 dagar efter utredningen kom. Men det har ju tillbakavisats, så det har de inte gjort, utan de kommer ta ett beslut i augusti där Socialdemokraterna meddelar hur de ställer sig i arenafrågan. Och det är ju då helt avgörande eftersom det här är ett majoritetsbeslut där sossarna och Moderaterna avgör, och säger sossarna nej så blir det nej, och då är man tillbaka på, ja, vad gör man då?
Då får man börja om igen. Det är never end. Arenautredning eller vad heter det? Förundersökning heter det, inte förstudie heter det. Förundersökning blir det. Det slår kul att inleda en förundersökning mot Daniel Stenberg. Varför han inte bygger någon arena? Nej, det kan bli, det är ju en het fråga givetvis. Ja, men det är ju det. Och det, problemet blir, den är ju... Jag skulle ändå vilja dra det lite så långt som att det här är ju helt, eller det kanske inte är liksom, men det är ju helt avgörande för IK Oskarshamns framtid, en sån här fråga. Ja, vad menar du? Ja. Nej, men alltså med BG Hockey Center så det kan liksom inte hända så mycket mer. Du kan inte liksom, ha en ny arena så kan du med all säkerhet locka till en extra spelare hit och dit, och till exempel en bra spelare. Det kan du inte göra med BG Hockey Center idag. Liksom. Alltså, omklädningsrummet håller ju liksom... Det är ju knappt allsvensk klass på det omklädningsrummet. Alltså, den tillhör ju en av hockeyallsvenskans absolut sämsta arenor, BG Hockey Center, skulle jag säga. Inte arenarummet. Där skulle jag säga att den håller ganska bra klass ute i arenarummet. Men som ja, arena... Men vad det gäller, som, menar jag. Vad det gäller faciliteter och vad det gäller kommersiella möjligheter, håller jag med dig. Då är den ju i botten till och med. Men arenarummet skulle jag säga är över halvan. Det är jättebra. Själva, det tror jag liksom inte någon egentligen... Förutom att publiksiffran är 3275. Och den kanske, hade den varit 4000 där ute, det finns inte mycket att klaga på ute i arenarummet. Om du bortser det kommersiella, liksom att du skulle ha ett barplan och liksom bättre, såklart, du vet, loger och bord där du kan sitta och käka köttbullar och titta på hockey samtidigt. Och stå med en QR-kod och ett ölglas och fylla på hela tiden. Bortser från det så är ju själva läktarna, ståplatsen, allting är ju bra. Det blir ju ett sällan skådat tryck där inne, det är ju... Det gillar jag. Det tror jag de flesta tycker om. Utan problemen ligger ju i allting runt omkring. Ja, det är ju det jag menar. Ja, omklädningsrum. Att du har liksom, spelarna får värma upp på löpabanor som också är pub. Det är parodiskt. Så att allting runt omkring är ju katastrof. Men arenarummet är bra. Och det är väl där man, om man ska bara... Liksom, pressplatserna är skit också. Pressplatserna är skit. Liksom. Det är mycket som är skit på så vis. Mm. Men det skulle ju... Alltså jag håller inte för jag ser ju också siffrorna. Du vet, Oskarshamn skulle ha landets outstanding dyraste hockeyarena sett per skattebetalare om det här genomförs. Det ska man ha i bakhuvudet. Och jag tycker inte det är någon dålig lösning om man skulle kunna rusta upp BG Hockey Center fullt ut. Bygga en träningshall bredvid. Problemet är ju åskådarkapaciteten då, att den kommer ju att vara huggen till 3-3. Så där står det ju liksom, det är naturligtvis dåligt. Sen sägs det att det är ett problem att ishall och simhall ligger kloss i kloss. Dikta an varandra, att det är inga byggföretag som vill göra några större åtgärder när du har en simhall på andra sidan väggen. Riskerna är för stora liksom, att det blir en... Det gjorde de ju i Kalmar. Ja, det gjorde man ju där. Men att det ska vara en anledning att man inte vill bygga ut åt det hållet eller bygga på den sidan då för att det är en simhall där. Vet ej mer än så. Och sen, hur mycket kan du göra med den här hallen då som är inom rimligt utan att det blir lika dyrt som att bygga en ny? Men kan du göra som i Ängelholm, liksom bygga på någon form av barplan där uppe på båda sidor där du får att du kan stå och dricka öl och hänga och så. Liksom. Det är klart att det skulle kunna bli jättebra. Och du kan uppdatera, det var ju det som var tanken med den gamla förundersökningen, fan vad jag säger det sa du också, att man det skulle ju liksom läggas många miljoner på att upprusta omklädningsrum och faciliteter och sånt, och kommersiella ytor. Kan du göra det till en, säg att det kostar 150 miljoner liksom, och du kan göra en rejäl upprustning av BG Hockey Center, och så lägger du på en träningshall på det. Och du hamnar på 250 miljoner kanske i investeringskostnad då, och hamnar på en driftskostnad som är avsevärt lägre då. För då behöver du inte blanda in det här med rackethall och ridhus. Och ridhuset nämnde vi inte ens förut. 45 miljoner ridhus. Och då kanske du hamnar på en mycket mer hanterbar nivå. IK kanske kan få en hyra på 6 miljoner eller något sånt där. Och du kan få bättre kommersiella möjligheter. Och helt plötsligt så är du på en rimlig nivå. Och vet du vad Brovinken är, som är den lite bra grejen där som skulle kunna vara? Det här är en viktig grej.
Man tänker att liksom, ja, rusta upp hallen en gång till, vad fan, då kommer vi få göra om det igen. Ja, men flyttar du framtiden 15 år, den här hallen kanske kan vara modern i 15-20 år då i så fall om du rustar upp den. Om 15 år, då är BG Hockey Center avskrivet. För 2004 byggde man den, avskrivningstiden är 33 år. Då står du i samma läge som Kalmar var i, att du har en hall som är betald och klar. Då kan du jämna den med marken och bygga en ny på samma plats. Mm. Då har du liksom helt andra möjligheter. Så att det är en grej man inte ska liksom förakta. Det troligt är det att man river den och jämnar den med marken när man har ett potentiellt allsvenskt lag eller till och med ett SHL-lag. Då. Nej, men då gör du det alltså. Det här är ju 15 år fram i tiden ju. Ja, men frågan då hur rimligt det är att man gör det. För det är ju, du hinner ju inte bygga upp en ny arena fram till att säsongen ska börja så att säga. Nej, jag vet inte. Det kan nog ha sina avigsidor säkert. Men du kan i alla fall, då är den betald och klar. Det är ju det som är lite problemet nu. Att du har fortfarande BG Hockey Center och betala av ytterligare 15 år ungefär. Det är ju en stor stötesten i problematiken liksom, så att men jag skulle, min killgissning är ju att det blir nej till den här utredningen. Det är en killgissning, men ska vi helt ärlig. Nej, men jag tror, ja, det finns inte något parti som kommer säga ja till det här tror jag, utan då blir det nej på det här, och alternativet är ju då att man har den här utredningen nu då, man kan hitta en annan plats i så fall där man inte behöver flytta någon tennishall och där man kan liksom bara bygga en arena, och du kanske kan ner, då kan du slippa en massa kostnader. Tvivla på det. Utan det troligaste tror jag är att man går tillbaka till ritbordet och säger, nu bygger vi om BG Hockey Center. Kommunen, tjänstemän, Henrik Andersson, kommundirektören, går och frågar politikerna, hur mycket pengar har vi att röra oss med? Hur mycket pengar har vi? Och de säger, ja, men ni har 200 miljoner och då ska det inrymma en träningshall och den. Då får de ju räkna baklänges liksom. Hur mycket får vi in i den här? Ja, då får vi stryka den puben, vi får stryka den, det omklädningsrum, vi får stryka det liksom. Men vi får in det här. Och därifrån har man en kostnad vad man klarar. Nu har man gjort en utopi på något sätt. Mm. Så tror jag det kommer bli. Att det landar i en modest ombyggnad av BG Hockey Center med en ny träningshall. Som står klar om 2 säsonger kanske. Ska vi gå vidare då? Då går vi vidare. Snabbt bara IKs hyra. Det var du som uppmärksammade mig på det igår. Att IKs hyra sänks. Precis som den höjdes radikalt förra året från man kan säga 1,2 miljoner i totalhyra då, till 2,8. Nu sänkte den från 2,8 till 1,2. Samma summa. Bara för att IK åkte ur. Och den hyran följer divisionen. Så att det är väl något positivt att de får lägre hyra. Mm, ja, verkligen. Så då ska vi. Har du räknat med eller? Ja, de visste ju om det. Liksom det, ja. Ju, det står inskrivet i. Det var ju bara klantigt av mig att inte ha det i huvudet. Liksom att det, så är det liksom att går du upp i SHL då får du högre hyra. Spelar du allsvenskan får du lägre hyra. Hänt i hockeyallsvenskan då? Det har väl inte hänt supermycket. Har det hänt något i Nybro? Jag kommer inte ihåg när vi poddade sist, men jag ska vara helt ärlig. Men, 2 veckor sedan. Vad sa du? 2 veckor sedan. Hade vi nämnt att Louis Bourdon var klar för Nybro då? Fransk VM-center. Lite floppvarning på honom va? Det känns jävligt svårt att bedöma, tycker jag. Men han har ju spelat i Nordamerika i ganska många säsonger nu. Så han spelar ju som sagt VM för Frankrike då nyligen. Gjorde nästan en poäng på match i Iowa Heartlanders i East Coast Hockey League. Känt på lite AHL-spel. Det har hänt något mer i nya. Ja, de tog in han Otto Hennell här på tryout-kontraktet från Alvesta. Gjorde ju 19 mål i Alvesta förra säsongen. Också Carl Holmner Härgestam, oklart hur man uttalar hans namn där. Härgestam, jävla mäckigt namn, det kommer du aldrig lära dig. Som Mikael Aro då tog med sig från Piteå, gjorde ju 29 poäng på 36 matcher i Piteå förra säsongen och 10 poäng i slutspelet också.
Ja, men lite halvspännande värvning måste man ändå säga. Sen kanske man inte ska ha så stora förväntningar på honom, men ändå känt på lite juniorlandslagsspel och sådär. Det är väl det som jag tror har hänt i Nybro. Vi är väl fortfarande imponerade av det Nybro får ihop, med tanke på att man då tappar sina 9 bästa poängplockare, som vi har sagt förut. Men det, med tanke på det, så är det ju ett imponerande lag. Kan vi understryka en gång till. De bygger där på pappret i alla fall. Sen det är ingen spetsgubbe till, och det snackat som Casey Bailey då, som spelade i Växjö för ett par år sedan exempelvis, varit i Tyskland och gjort lite pengar och sådär. Men jag tror att det har skitit sig med den gode Casey där, så det blir nog ingenting med honom. Så ni börjar nog inte efter något annat där. Skitit sig med den gode Casey. Ja, nej, men det jag kan sakna lite i Nybros lagbygge, det är väl att, alltså just nu är det ju, det är väldigt många spelare på väldigt bra allsvensk nivå. Det man saknar kanske är någon som sticker ut som den absoluta ledande spetsspelaren. Casey Bailey hade kanske varit en sån. Men just det kan ju vara att någon av de här blir det. Att Alex Ciernik bara exploderar och blir den spelaren. Det vet man ju inte. Eller någon av alla de här har värvats från Tingsryd. Som gjorde mycket poäng. Men man ska också ha det i åtanke. De gjorde ju det i Tingsryd. Liksom. De var ju, där hade de en speciell roll. Nu är de många fler som ska dela på de där poängen som de gjorde där de var stjärnor. Skulle de landa in ett riktigt tungt spetsnamn, så ja, då snackar vi. Mm. Kalmar. Kalmarsen. Between Trevor Cosgrove. Kalla honom vad du vill. Nej, men kalla han heter Cosgrove. Väldigt, tycker jag, känt. Det är väl liksom nya team Theo Charities. Spännande spelare, kommer ju från East Coast Hockey också. 39 poäng, 59 matcher. Även spelat i AHL. Ja, men det är väl liksom, det ska ju vara stjärnbacken i Kalmar då. Och sen är det då Matt Fontaine, jag vet inte om man uttalar hans namn, Fontaine. Oklart uttala, kommer ju från Schweiz då, Winterthur, schweiziska andra ligan innan dess. Han har faktiskt spelat AHL-hockey med Antti Suomela, Jonathan Dahlén och några till tidigare också. Så att det bör väl rimligen vara någon form av kanon där i Kalmar. Framförallt så har han gjort 3 säsonger i Oskar Alsenfelts favoritliga U-Sports. Just det. Och sen har de då fått in Valdemar Johansson, som jag har sett en del av att de är skeptiska till. Men man ska inte glömma bort att den här killen alltså rök i sista gallringen till JVM för något år sedan. Så det är ju en spännande värvning, tycker jag i alla fall. I övrigt i serien har Björklöven fått in Filip Forsberg och Tim Theo Charities, va? Sen sist. Jag kommer inte ihåg vad jag pratat om, inte pratat om, men ja. Jag vet inte heller. Men de har i alla fall fått in dem. Där har det spruckit vad det verkar med Axel Ottosson, va, som de skulle ha in. Snackas om Västerås också, va? Ja. Det är ju en... När man ser deras ekonomiska resultat, Björklöven, så förstår man lite att det här är sista chansen, ska vi inte säga, men det är verkligen lite så här att de ser sitt läge nu. IK kommer ner, nu kör vi liksom, kosta vad det kostar vill. De tar in spelare som kostar, alltså det är höga SHL-löner. 225 000 i månaden sägs det ju att Marcus Lillis Nilsson får. Filip Forsberg lär väl vara något i faggorna där, va? Det är väl troligt, ja. Ja. Heter inte Fredrik Forsberg? Jo, oh, det är hans bror som heter Filip. Ja. Han hade varit bra där. Ja, han hade varit bra. Vart en jävligt bra nyförvärv, dyrt förmodligen också. Ska han komma på Benny Bokvists födelsedagskalas? Men det har redan varit, väl? Ajda. Ja. Jag var käkare på Badholmen med släkt och sådär efter studenten i torsdag. Så då stod det en sogbil nere på parkeringen på Brädholmen där. En stor, fet, vad det nu var för... BMW. Stack ut verkligen där. Och så skulle jag tjuta en bild och skicka till dig då. Eftersom vi har varit i SOG. Då gjorde jag det. Så tog det en minut, så fick jag ett sms från Benny Bokvist. Sluta plåta. Theo Charities har förmodligen också kostat en slant. Blir man utsett till allsvenskans bästa back, så kostar man pengar.
Emil Lepaus då lämnade ju Kalmar, inte så oväntat, men det snackades ju om IK där i och med att han var typ bästa kompis med Eros Savilahti. Men han väljer ju då att spela i norska Vålerenga, storklubben i Norge. Ja. Med en supermodern och ny anläggning som är väl byggt med så här, i något så här, byggd på något miljövänligt sätt, vad jag får med. IKs referens, eller Oskarshamns kommuns referensarena till det som kanske blir en arena här i stan då, har den ju varit, Vålerengas arena. Den är jävligt häftig, den är byggd på, som du säger, med i suterräng, med det är gräs på taket och det är, den är superläcker. Alltså, där kan man ju prata om en sån arena du sa, som lockar spelare. Hade Vålerenga haft Almtunas hall så hade ju kanske inte Lepaus gått dit. Utan nej, och sen får man väl spånga i Oslo, men det, jag har faktiskt, jag har bara kört förbi Oslo, men det är väl säkert en schysst dal, kan jag tänka mig. Snacka om negligera Oslo bara så. Ja, men jag har aldrig varit i Oslo, så jag kan inte uttala mig om hur du är inne i city, men jag har kört förbi och det är ju en huvudstad, så jag kan tänka mig att det är trevligt att bo i Oslo kontra bo i, inte vet jag, Oskarshamn, Kalmar eller Nybro. Och Anesse döms till fängelse för grovt skattebrott. Kom oj då. Oj. Det var tråkigt. Det var tråkigt. Oskarshamns författaren nästan. Ja, det var värst. Karlskoga tog in en norrman. Mm. Sander Wold Engebråten. Jukurit. Jävligt norskt namn. De fortsätter att plocka in, det är svårt att säga något om honom, men landslagsback i Norge, det är klart att han... Enback, eller med va? Ja, de har ju lyckats bra med sina norrmän, minst sagt. Så att, det där laget, det har något. Det har något, det får man säga. Djurgården har vi pratat om, Södertälje har tagit in inget speciellt sen senast. Det var väl den här Carter Such som tog in där. Mm, just det. Från ECHL, som är go-to-ligan att värva från vad det verkar. AIK har fyllt på. Simon Åkerström, lite semi-IK-aktuell från Tingsryd där, gick dit. Just det. Och McCoy Aircamps från Västervik, samma sak där. Fredrik Hallberg är ju tränare där numera, assisterande. Till Marcus Åkerström, va? Åkerblom. Precis. Där vi har... ja, sen har vi inget speciellt. Så. Det närmaste datumet när SHL-klubbarna inte längre kan fritt plocka spelare från Allsvenskan. Jag tittade lite igår, Expressen hade gjort en genomgång vad SHL-klubbarna ska ha in. Risken att IK ska bli snuvade på Sion Nybäck, som väl är den enda egentligen spelaren som skulle... Jag gjorde en lista om det, har du läst den listan? Ja, jag läst den. Jag tycker fortfarande bara det är Sion Nybäck av dem du rabblar upp som är aktuell. Ja, men det är de som har potentiellt en liksom... Ja, den var ju... du stretchade det där ganska långt. Ja, det gjorde jag väl absolut. Men... ungefär som när du rabblade folk med VM, som var med i VM. Typ. Vilka då menar du? Ja, du gjorde en så här spelare med... Jaha, men den var ju rolig. Ja, den var rolig. Men det var typ så här att han var på semester i Mönsterås en gång på 70-talet. Nu spelar han VM. Han gjorde en assist mot IK Oskarshamn. Ja, exakt. Det var skohornens skohorn. Mycket ja, underhållande. Det blev också ganska läst faktiskt. Ja, men lurar man folk med rubriker så blir det läst. Ja, visst. Skojar bara, det var jätteunderhållande. Nej, men... det gjorde du inte. Va? Nej, gjorde du inte, sa det. Jag visste. Sion Nybäck, som sagt, nu tror jag inte att Sion Nybäck kommer att lämna IK. För att han känns som att han verkligen... jag har ju snackat med honom och du har snackat med honom. Och han känns verkligen som att han... Jag satt och kollade igenom deras... De hade gjort en halvtimmes video på... kickoffen de hade, du vet, när de hade någon slags tävling mellan yngre och äldre. Har du sett det? Mm. Nej, det har inte sett. Det har inte sett. På YouTube liksom. Det var väl kanske 15 minuter för långt inslaget, men ganska underhållande annars då. Liksom. De hade så här kamp, du vet. Man fick, ja, det var ganska kul. Man fick lite så här lära känna de spelarna som var med och så där. Och Sion verkar ju vara en härlig figur så när man ser det. Och han verkar ju trivas jävligt bra. Och de paddlade flott ut i Stångahamn och de löste... Jag tog skärmdumpar på det. De fick frågor. Typ. Det var så här hockeyspelarfrågor. Vad heter huvudstaden i Norge? Typ. Vilket landskap ligger Oskarshamn i? Svarar de Kalmar län och sånt där. Du vet. Så att, är du kvar? Det var deprimerande att höra. Jag såg något annat klipp där. Vem var det vi såg? Det var någon i Örebro som inte visste liksom var Vimmerby låg. Det var, vad kommer du ihåg det? Ja, Emil Larsson var det. Vad var det för något? Vad fan var det han sa? Det var så urbota dumt. Vem var
vem var målvakt i Sveriges VM 94-lag? Och lutade han sig bakåt och skrattade och sa, hur ska man kunna veta det? Ja. Grund kallar vi sådana människor. Ja, korkade liksom. Nu vet jag inte om just det var Emil Larsson, men det var någon av dem. Det var liksom helt, de kunde, jag hade ingen aning om vilket landskap Vimmerby låg i. Och, nej, det var så här, man bara, det där är, man måste förakta hockeyspelare och fotbollsspelare som är sådana. Avgå alla. Hur bra de än är. Ja, men och där, den här genomgången i alla fall då av SHL-lagen, vad de ska ha in, så är det ju enligt den i alla fall, så var det bara, det är bara Brynäs som ska ha in någonting, någon form av bredd anfallare då, bredd forward. Och för Synnerbäck kommer inte gå in som någon spetsspelare i SHL, det finns ju inte på kartan, utan då är det ju att gå in som någon form av bredd i något lag, och då är det bara Brynäs som ska ha in någon form av bredd. Och jag har ju jättesvårt att säga att han bryter upp i juli och drar till Gävle. Oh, nej, det tror jag inte, det kommer inte att ske. Så där behöver de nog inte vara så oroliga. Så var det förresten att IK gjorde en, 3 minuter efter att vi gjorde våran intervju med Oskar Alsenfelt, så gjorde de en intervju med Oskar Alsenfelt också. Jag såg det, jag gick inte att missa. Vill du kritisera dem lite för det? Ja, vad ska jag säga? Det var väl bara liksom... De fick kritik faktiskt av Johan Svensson på Expressen. Skrev en väldigt syrlig tweet att de har haft 2 månader på sig att göra en intervju med Oskar Alsenfelt, lång intervju, samma dag som lokaltidningen gör det, efter att vi gjorde det, så gör IK samma sak. Mm. Ja. Det är ju, jag tror i och för sig inte att, liksom, att vi tävlar jättemycket, om du förstår vad jag menar. Nej, det, för oss är det egentligen skitsamma, men det blir lite så här, ja, lite fånigt. Kunde väl ha gjort, ja, jag vet inte om det liksom var någon tanke med det, om det bara blev så. Jag har inte, det kanske bara blev så. Vi ska inte kritisera. Ja. Så. Men det blir ju lite så här, det finns ju egentligen, för dem finns det ingen anledning att tävla med oss. Nej, verkligen inte. Det framstod ju som det nu. Mm. Det var ju därför. Det kanske bara var en slump. Så var det med det. Ska vi säga, vill du köra frågor först eller IK News först? Jag vill köra lite frågor, för vi har ändå kört på en timme här nu, så vi behöver ändå lägga på en rem, känner jag. Folk vill ha långa poddar. Det är ju sista, ja, podden också. Man ska räcka till augusti. Ja, men 2 timmar är lite väl långt. Kanske 2 timmar kan... har vi väl för fan inte hållit på. Vi har ju kört i en timme nu minst. Ja, då har vi en 20 minuter kvar. Då kör vi på med frågor. Då ska vi ta varannan fråga. Du kör Facebook. Du kör Twitter, jag kör Facebook. Vi kör varannan fråga då. Ja. Ska jag börja? Börja. Melke Wahlström undrar hur många poäng Eric Bradford gör. Nu är det ju killgissningar igen här då. alltså är det inte så här, antingen klassiken, du vet, antingen firar han jul hemma i Kanada eller så blir han poängkung. Något sånt liksom, att han, jag tror ändå han lyckas. Han hade en så fin hund. Så att, nej, men han gör 41. Okej, okay. Jag säger... 32 då, säger jag. Kan man säga att 32 är underkänt och 41 är godkänt? Ja, någonstans där, ja. 32 är för lite alltså. Ja, men ja, jag det säger det. Det ska Jojo göra. Jojo, han kommer inte göra 32 poäng. Nej, men han ska göra 32. Ska han ha 5 fjädrar, ska han göra 32 poäng. Ja, han gör 17, han gör en liksom Quenneville-säsong. 5 plus 12 eller något. Mm, det är ju inte bra. Om Lasse Bengtsson gör 54 så kan ju Jojo göra 5 plus 12 i och för sig. Men det beror på vad Cade Landry gör också. Ja, exakt. Ja, det var den frågan. Din tur. Min tur. Nu ska vi se här. Ja, just det, jag tar alla frågor ändå här. Kenneth Bagis frågade om en märklig fråga. Är det ni som spelar in låtarna? Finns det någon som man kan få som ringsignal? Jag vet inte vad han menar. Jag frågade vilka låtar menar du. Om du menar introt så är det jag som spelar och sjunger det. Och då svarade David Blade Håkansson att lägga ut på Spotify eller Tidal så kan du sluta jobba och bara casha in. Är det så bra introt? Nej. Jo, det är det. Det kan du ge mig. Nej, 5 plus. Jag vet faktiskt inte. Det var kanske inte en fråga. Vi kunde inte svara på den. Så vi kör Mats Rubensson istället här då.
Det är tre frågor från honom här. Tror ni att publiksnittet kommer minska i HA? Ja. Jag tror att det kommer minska, men väldigt lite. Jag tror det kommer ligga i paritet med förra säsongen. 2-8 säger jag då. Mm. Med tanke på att det är några derbyn som kommer lyfta snittet. 2-8 säger jag. Jag tror det där med derbyn är överskattat. Det tror jag inte blir så stor effekt av. Jag tror att det kommer vara ett jämnt flöde av höga publiksiffror och att de kommer ligga. Ja, men 2-8 är en ganska bra gissning. 2895 kanske. Ska vi säga det? Det handlar ju om hur det går sportsligt också givetvis. Så det är svårt, ja. Men det är ju såklart att det är så. Liksom. De kan ju inte ligga sist. Och sådär, utan det är ju, men om IK blir förväntat att de ligger och skvalpar 3-4-5 någonstans och är med i toppen och vinner mycket matcher och sådär. Då kommer publiksnittet att vara upp mot 3000. Det tror jag. Vad har övriga klubbar i Hockeyallsvenskan för upplägg med deras arena? Vad betalar de i hyra? Äger de den? Den får vi nästan skjuta på. Ja, väldigt bred fråga. Den är svår att svara på uppstuds. Jag kan det inte. Det är väl snarare en grej man kan skriva en artikel om eller kanske prata en podd om, för jag tror att det blir lite för brett. Och liksom, ja. Det är en hel podd. Ja, vi kan det inte heller. Varken nej. Eller jag. På rak arm. Men ja, Stockholmsklubbarna, dåliga förutsättningar. I alla fall. Om det byggs nya arena, kommer IK klara den hyran? Mycket tveksamt skulle jag säga om de ska betala 9 miljoner. Då ska man sälja mycket bratwurst och bärs. Vi får se. Vi har en spelarbudget på runt 20 miljoner kommande säsong. Jag skulle snarare säga 19. Hur mycket kan vi ha kvar att värva för efter alla officiella nyförvärv? Det är såklart helt omöjligt för oss att veta. Men Oskar Alsenfelt sa ju att han hade en hel del kvar i pungen. Ja, man ska göra in då två forwards och en back till ska in i den här ekvationen då. Det ska ju vara två spets. Tyst, det tar vi om en stund. Ska du få göra en utläggning om det. Men det är sant. Vad kan han ha kvar? 2 miljoner kanske? Ja, kanske någonstans där. Ish. Ja, det är ju helt, alltså, vi ska inte prata om det. Nej, det ska vi inte. Nästa fråga. Ja, Edvin Augustsson har tagit in med en Nybro-fråga. Jag vet inte, nu blir han väl hatad här. Men... Nej, han vilar Edvin. Edvin är en härlig figur. Vem värvar Nybro som sin andra supporterspelare, tror ni? Det är ju också helt omöjligt. Det blir en transatlant, så mycket kan jag ändå sätta en guldtia på. Ja, inget uppslag. Och som sagt, Casey Bailey är, som jag har förstått, avskriven för tillfället i alla fall. Henrik Alp. Det är många spelare som ska ta nästa kliv. Många chansvärvningar från tredje ligan i Nordamerika. Era tankar om det? Läs frågan en gång till. Det är många spelare som ska ta nästa kliv. Många chansvärvningar från tredje ligan i Nordamerika. Era tankar om det? Alltså, jag tänker att det är väl ingenting nytt överhuvudtaget för Oskarshamn. När de väl gjorde någonting nytt i det den här säsongen som var, så gick det åt skogen. Innan dess har de ju värvat spelare som ska ta nästa kliv på olika sätt. Och det har ju alltid varit deras melodi. Så jag ser inte varför det inte skulle vara deras melodi nu. En annan... Nej, precis. Det tycker jag är klok input där. För att det... Och sen om du tittar på lagen i Hockeyallsvenskan. Vilket lag värvar safea liksom spelare rakt av liksom, och som inte är chansningar på något sätt? Det finns ju inget lag som gör det, utan det är Björklöven värvar en första kedja då, som är på den nivån. Men annars är det ju, titta på Mora inför den här säsongen, titta på Karlskoga inför den här säsongen. Det var inte många som tänkte att liksom, de där, det är topplag liksom. Och sen nu efteråt är det huggsexa med alla deras spelare. Det är så Hockeyallsvenskan fungerar, och jag tycker man är lite orättvis mot IK om man säger att de bara värvar chansvärvningar och sånt där. Men de har ju... Om man bara får slänga in det i Mora där. De tog ju alltså Walter Ignatjev då från finska andra ligan. Alltså den ligan är... En av jordklotets sämsta ligor. Ja, alltså jag vet inte. Jag tror inte ens att de spelade i proffs där, långt ifrån. Jag tror turkiska ligan är bättre än Mestis. Jekko Espoo, alltså finska andra ligan. Han hade bra statistik, absolut. Men... Och kom då till Mora. Det var ju en vrålchansning. Och det gick ju, alla vet hur det gick. Han skrivit en NHL-kontrakt nu. Mm. Nej, och så var det med många, med alla spelare nästan. Alla de här norska barnen. Norska barnen? Nej, men man kan ju... Var sin SHL-klubb, va? Jag tycker man är lite orättvis. För jag tycker man kan vända på det istället och säga, liksom, kolla IKs backsida. De har Rasmus Bengtsson. Utsedd till Allsvenskans bästa back för inte så länge sedan. SHL-erfaren, så det sjunger om det. Niklas Burström, utsedd till SHLs bästa back för i och för sig några år sedan nu. Men vunnit SM-guld, spelat KL. Alltså,
för några år sedan totalt överkvalificerad för den här ligan. Som en stomme med de två. Du har Michael Jojo som det tydligen uttalas då, som kommer från en poängmässigt stark säsong i SHL. Får väl inte ses, det är klart han är en chansning, men det är väl alla spelare på något sätt. Men det är ju en, känns som en vettig chansning. Du har Max Krogdahl, norsk VM-back med jättebra underliggande statistik. Exempelvis, om du tar backsidan där. Det skulle jag säga är liksom några jävligt safe värvningar på pappret. Och likadant framåt har du ju en sån som, jag menar, Jaroslav Lahti. Du kan ju tro vad du vill om hans utfall och sådär. Men förra säsongen kan ju ingen klaga på. Absolut toppspelare i Allsvenskan poängmässigt. Sion Nybäck, jag menar, skulle du få pinpointa en spelare i Allsvenskan och plocka till din klubb efter förra säsongen så skulle han ju vara topp tre i stort sett. Liksom. Han är verkligen en av de mest spännande spelarna som fanns i Allsvenskan. Plus då en radda spelare som visst kan ses som chansningar. Det gör de ju såklart, men så är det ju lite. Men om du tar... De verkliga chansningarna tycker jag, det är ju de här. Det är ju Cade Landry och Liam Howell. Absolut. Men alltså, å andra sidan, alltså, de kostar jordnötter liksom. Ja, så är det ju. Och jag menar, om du tycker att Eric Bradford då utsett till ligans bästa spelare i ECHL, om du klassificerar det som en chansning, det är klart, han är en chansning. Men det var ju Lukas Jacek också. Alla är ju en chansning på något sätt, vem du än tar. De ska funka i sin nya klubb och sådär. Men jag menar, mycket högre nivå än Eric Bradford, det kan du inte förvänta dig att en allsvensk klubb ska kunna värva. Nej, det är lite det här jag hela tiden återkommer till. Vad är det man förväntar sig? Alltså, förväntar man sig att IK ska värva Fredrik Forsberg och Marcus Nilsson? Ja, då förstår jag. Men det är inte rimligt att IK ska göra det. De är också någon form av chansningar, om du, som vi pratade om sist. Om du ska liksom hårdra det. Du betalar 225 000 för Marcus Nilsson. Det krävs att han ska göra 60 poäng och skjuta upp Björklöven i stort sett för att det ska vara lyckat. Gör han 39 och Björklöven åker ut i semifinalen, men då är ju Marcus Nilsson en jätteflopp. För att han är ditplockad för att skjuta upp Björklöven. Så alla spelare är en form av chansning på förhand. Och jag tycker inte att man kan... Det är klart det finns spelare som är chansning. Om du vill säga att Felix Nilsson, som Oskar Alsefelt sa, att han kommer att spela i NHL. Liksom. Det är klart, jag menar, det är en av landets största talanger i sin årskull. Han kommer att spela i JVM. Han är liksom supertalang på ett sätt på allsvensk nivå. Säger man det är intressant på tal om det blir ju att IK då kommer tappa två gubbar till JVM. De kommer ju tappa Axel Landén med stor sannolikhet och Felix Nilsson till JVM. Ska vi gå vidare på den så, frågan då? Ska jag ta någon fråga här då? Peter Larsson, när vi ser på lagbygget, har vi pratat ganska mycket om, och hur finns det pengar att förstärka säsongen? Det har vi också pratat om, va? Ja, där har vi liksom varit inne på att jag tycker ju IKs lagbygge är jättespännande, intressant på alla sätt. Ingen given succé, men spännande byggt utifrån förutsättningarna också. Du bygger ju från noll i stort sett. Det jag tycker är rätt skönt för dem är ju att slippa ha det här som många andra har haft, att man måste dras med en massa spelare man inte vill ha. Här har du kunnat välja spelare du vill ha kvar av de som ville vara kvar, och sen har du fått bygga ett helt nytt lag. På många sätt är det bättre än om du ska ha fem spelare som du måste ha med dig på något sätt. Så att jag tycker jag gillar det så, och jag tror verkligen man kommer kunna plocka in någon spelare eller två om det visar sig att man ligger bra till där i februari. Stol har alltså tre snabba frågor, tänkte jag säga. Ett, går IK upp? Nej. Nej, det känns inte rimligt att tro det. Alltså det är inte orimligt, för de är ju, det är ju, jag menar, Björklöven och Djurgården kommer gå in som solklara favoriter. Sen är det ett helt koppel lag där bakom med fyra lag kanske som kan gå upp, och där är ju IK med. Så att ja. Det är ju absolut inget, det är inte som det var 2018-2019 eller så, att då var det ju en utopi. Nu är det ju rimligt att de går upp, men jag skulle inte säga att de är favoriter att göra det. Jag undrar också, vilket svenskt album är bättre än Vapen och ammunition? Jag tror Kents album, va? Ja, men alla album Ulf Lundell släppte på 80-talet rakt av kan man väl säga är bättre än Vapen och ammunition. Som dock är, jag är ju mer svag för Kents allra sista album. Det tycker jag är sjukt bra. Du gillar med när de blev Depeche Mode, när de var
än när de var Kent. Ja, vad är det du heter? Men du, nej, då, vad fan heter den det? Sista, då sista som nu för alltid eller något, va? Ja, just det. Ja. Nej, men det är bra, men det är inget album jag återkommer till att lyssna på. Då lyssnar jag oftare på Vapen Ammunition och Kent. Inte, jag lyssnar väldigt ofta på det albumet, va? Du lyssnar inte på det då? Inte, nej, det gör jag inte. Däremot lyssnar jag ofta på Kent, liksom, men då är det mer att jag pinpointar låtaren, lyssnar på ett helt album. Och utan din andetag lyssnar på det, som nej. Alla lyssnar. Nej, men den är väl, det är ju deras öppna landskap, och så den undviker man väl. Men däremot, gå tillbaka, det blir ofta att jag landar i de där, du vet, dels första, andra skivan där, och Isola och Vapen Ammunition, du vet, och Revolt 1, 2 och 3. Det är mycket, ja, det finns jävligt mycket när man kommer in i Kent-perioder, det är härligt. Men ja, absolut, den är ju kanske på topp 10 genom tiderna i Sverige, men den är verkligen inte etta. Han undrar också om Björn är med. Han tjatar väldigt ofta om Björn Karlsson, den här storstol, alltså. Ja. Men Björn är, om du inte redan har märkt det, så är Björn inte med i podden idag. Nu kommer Björn Karlsson. Nej, ja, men han, det var lite, det tyckte jag var mest intressant att se den där YouTube-halvtimmen där med, jag fick en bättre bild av Björn Karlsson nu än vad jag fick i den första intervjun han gjorde där. Det låter som att vi aldrig har pratat med Björn Karlsson, men det, jag menar, han har ju varit här, spelat här, så att man känner ju Björn på så vis. Men som tränare vet man ju inte hur han är. Och mycket bättre auktoritet och sådär när man såg det här nu, att han verkar... Du och jag såg ju också Albin Blomqvist sköta fysträningen, och där finns det auktoritet också. Ja, det måste jag säga. Man tänkte först liksom ta in en liksom ung skåning som inte har jättestor erfarenhet eller så, men jättebra intryck av honom måste jag säga. Jag var framme, jag var presenterad med för honom och pratade med honom lite där, och sen också återigen om man ser den här kick-off-filmen där. Han håller ju i trådarna. Han går ju i sin bror eller sina bröders fotspår där vad det gäller auktoritet och så. Så att, han kommer nog gå långt, tror jag, i tränarbranschen. Det känns så. Mm, verkligen. Det är också väldigt gott intryck av honom, det lilla jag har sett och pratat med honom. Pondus är ordet, skulle jag säga. Pondus, ja, precis. Mm. Men det är väl Lilla Blomqvists brödernas go, alltså att de har pondus, känns som. Osby-gäng. Är det Osby han kommer ifrån? Ja, Osby. Osby. Nej, men det är pondus är väl Oskar Alsenfelt osar ju också pondus. Precis som Albin då. Mm, verkligen. Storstol var klar där, eller? Nej, han undrar om jag och Gustav Backlund är släkt på något vis. Läskigt lika i vissa vinklar. Är det då att det är samma frisyr han tänker på, tror jag. Du är ju dubbelt så stor på alla sätt som Gustav Backlund. Du skulle kunna äta upp på honom. Det är väl bara manbanen som han liksom... Ja, exakt. Det var en grund liksom... jämförelse, måste jag säga, att de stod besviken. Men att svara på din fråga, nej, vi är inte släkt, Gustav och jag. Inte vad jag vet i alla fall. Är det dags för Marcus Anderssons bonanza här då? Får vi svara snabbt? Ja, herregud. Han, det är ju Marcus då som du intervjuade på en parkeringsplats i Växjö för ett par år sedan. Ja. Han stod då i shots, ju. Mitt i vintern, ja. Ja, precis. Ja. Han är ju punkare så det sjunger om det. Slämklump tror jag han kallar sig. Har ju eget punkband och lyssnar ju mycket på typ Lastkaj 14 och sånt där. Bor i Växjö. Då kör vi. Snabba frågor här nu då. Snabba svar menar jag. Ja, varför tar ni sommaruppehåll? Ni har ju redan turistat i Tyskland med mera. Det är fel. Tyskland? Vi har aldrig varit i Tyskland. Nej, det har vi inte. Vi höll på att kraschlanda nere i Tyskland däremot. Ja, men du påminner att du var på semester där förra sommaren. Nej, han menar ju när vi var i Schweiz ju. Ja. Så nu blir ni väl hemma, och om semester är att äta godis så gör ni ju redan det när ni poddar. Läs On The Road, kniven mot strupen avsnittet, nytt rekord i mikrofonglafs. Sommaravsnitt får ni gärna glafsa och sörpla öl, bara ni spelar in och ge fan i att snacka hjärndöd serie som Beck med Det ska han ha. Med överspelande skådisar utan manus. Vi vet, TV4 matar ut 18 långfilmer med Beck i veckan, samma skit i alla. Ja, frågan var väl varför tar ni sommaruppehåll då? Ja, det är väl för att vi ska ha semester. Ja, precis. Fråga två. Ska ni snacka serier? Varför inte nämna världens bästa serier som The Boys, Walking Dead, The Office eller What We Do in the Shadows och One Piece, Last of Us? Det är bara två serier jag talas om. Det var The Office och Walking Dead. De andra aldrig talas om, tror jag. Så skippa Beck. Ja. Ja, jag är också dålig på Walking Dead har jag sett alla säsonger. Walking Dead är ganska ojämnt liksom. När det är som bäst är det otroligt bra. Och The Office naturligtvis jättebra också.
Vad ser ni helst? Filmen Kommissarie Speck 10 gånger på en helg, eller utsätter er för valfri Beck-film en gång? Ja, men då ser vi ju, det är ju inte ens en fråga. Nej, vi älskar ju Beck-filmer i den här podden. Och det är... Kommissarie Speck, det är nog det absolut värsta skiten jag sett i hela mitt liv, tror jag. Det enda roliga är ju att när han säger att vi har råkat ut för en serie självmördare. Ja, den är så fruktansvärt usel den här filmen. Att de har lagt pengar på att göra en sån fruktansvärt dålig film, det är ju bedrövligt. Bästa svenska punkbandet ni skulle vilja se och höra men ännu ej sett live. Du har ju aldrig sett ett punkband live, så att för dig är det ju fritt. Blink 182. nu kommer du få folk efter dig när du säger så. Det räknas ju som första formens blöjpunk liksom. Jag kan inga andra punkband än det. Jag kan sånt jag kan ett enda punkband. De Lyckliga Kompisarna måste du känna till. Nej, vad heter de som sjunger China is a punk rocker? Alltså här är det som att intervjua, jag vet inte vad, det är så obegripligt här liksom. Ramones heter de, va? Ramones, jag skulle kunna ha sagt Ramones om det inte vore för att alla i bandet är döda och för att jag såg dem på Hultsfred 93, Marcus, så att de kan inte säga. Men jag säger väl, jag säger Last Kai 14 då, som du gillar så mycket. Jag tror att vinden vänder innan det är dags att dra. Trots att misären skitar ner allt som är bra. Där får du inte svara med Jesper, för då skämmer du ut dig. Fråga 5, läser ni alla frågorna? Uppenbarligen gör vi det. Man kan säga Bobhunden. Man kan säga Bobhund. Fråga 6, detta är ett test till fråga 5 där jag inte skriver något vettigt, men kanske en fråga gömmer sig i texten. Eller gör det verkligen det? Varför skulle jag göra så? Vad var frågan i så fall? Nej. 7. Kommer IK byta tillbaka till de snyggare randigare maskerna igen eller köra ett år till med de röda knästrumporna? Inte en susning. Vi frågar Melko om det faktiskt. 8. Vilken spelare i IKs trupp skulle ni ta med er en hel dag till Ullared? Och varför? Till Ullared? Ja. Bra frågan då. Den var ju faktiskt lite vettig. Vet du att jag ska imorgon... Ja, det vet du, för det sa jag till dig. Imorgon ska jag faktiskt inte åka till Ullared, men typ ihop med en IK-spelare, tror jag. Nej, jag har nog inte hört. Jo, men jag sa det till dig. Vi ska på GP Speedway imorgon i Målilla. Just och det. Då ska, som jag har fattat det, så ska Filip Svenningsson åka med också med bussen. Ja, jag kan ju tyvärr inte följa med, för jag ska ha 30-årspärla hemma. Ja, det blir kul. Du var ju med förra året på GP-resan och den var ju fantastisk. Det var ju ändå en av sommarens trevligaste dagar på något sätt. Ja, det var jävligt fint fram till att det var slut efteråt och man gick runt där bland de jävla korvstånden och innan man skulle åka hem, det var ju hemskt. Ja, men du var ju också... Inte riktigt min typ av människor, om man säger så. Inte min typ av människor. Du är lite högre stående ändå. Nej, men det var, jag är väldigt långt ifrån de här som... vi har inte så mycket gemensamt, jag och de här som kan allt om motor och sådär, ja, för det kan jag ingenting om. Det är många där som inte kan allt om motor. Jag, till exempel. Ja, men nu syftar jag inte på er jag åkte buss med, utan de andra människorna som var där. Däremot har jag fantastiska bilder på dig där du ligger i slags hängmatta och dricker öl och äter glufsar i dig korv eller något. Fantastiska bilder. Magisk. Men för att svara på din fråga, jag skulle nog säga... Ja, men det står mellan Rasmus Bengtsson, Hampus Karlsson och Filip Svennings. Nej, Thomas Rydén väljer alla dagar i veckan. Thomas Rydén, alla dagar i veckan till och med. Ja, men han är en trevlig prick. Har du sett när han sitter och ringer runt till folk? Thomas Rydén var i Färjestad. Jag träffade honom på min hemmaplan för lite sen. Men har du sett dem där på, de har lagt ut på Facebook när han sitter och ringer runt? Nej, jag såg någon bild, jag har inte sett. Ja, men det är lite sådär cringeigt, du vet. För han ringer, det bygger ju på att man ska ringa och säga så här: hej, det är Wayne Gretzky, ja, du vet. Och då blir det så här: att man svimmar typ, eller att det är Taylor Swift eller något. Men nu när han ringer och säger hej, det är Thomas Rydén, vet du, så det ska ju mycket till att någon känner till honom för det första som han ringer till sådär. Men det var ju någon tjej där som bara, det är inte sant, typ sådär. Det var ganska roligt. Ja, men Thomas Rydén skulle jag välja. Vem skulle du välja? Jag skulle välja Gustav Westlund, tror jag. Okej. Bara för att du vill höra om hans historia från Torekov eller? Ja, men lite så. Det känns som att Gustav Westlund är en belevad människa. Ja. Han glömmer man bort lite. Att han ska in i liksom ekvationen på något sätt. Han skulle kunna explodera. Det är det jag menar med så här. Eller som du och jag menar när man pratar chansningar och sånt där. Men du har typ spelare som Gustav Westlund och Filip Svenningsson. De nämns bara som i förbifart. Det är spelare som skulle kunna spela in allsvensk andra kedja utan problem om det landar i det. De har ju kvaliteterna.
Men de tänker man inte ens på. Sen ska det ju in två spelare till i det här som du ska berätta om snart här. Nej, det ska du inte. Mm. Men det ska ju det. Vi fortsätter snabbt här då. Vem av Christian och Jesper skulle vinna en korvärtatävling och varför skulle Jesper göra det? Jag är inte säker på att jag skulle göra det faktiskt, för du är jävligt glupsk när det kommer till korv. Ja, det är jag faktiskt. Jag älskar korv. Det är så jävla gott. Och jag, men däremot, om vi skulle springa 5 kilometer skulle jag vinna med minst 1 minut. Inget däremot. Nähä, okej. 10. Vem blir årets flopp, IK? Ja, ska jag säga det då? Säg det. Eros Sabilakti, han gör 5+8 och lyfter inte alls. Jag ska skriva upp tiden här bara i podden. Jag ska säga 55. Ero. Så det kan vara kul att ha och klippa ut med det. Mm, och vad säger du själv då? Innan du klipper ut mig. Flopp. Ja, just det. Flopp, ja. Jag tycker inte det finns någon så här superflopp. Det är klart det gör, men det är så lätt att säga de här U-sports-killarna. Jag vill inte säga dem. Nej, men det är väl Jojo då som blir floppen då, att han inte blir den där poängbacken riktigt som, han blir nog inte någon flopp, men jag tror att han kanske inte riktigt lever upp till, som du sa, han gör en Quenville-säsong sådär, 17 poäng, 16, och det ses som en halv flopp. Fan vad du garderade det där. Ja, det var fegt faktiskt. Fruktansvärt fegt. Ja, men ska jag säga då? Jag på stora trumman direkt liksom. Man bara, ja, det gjorde du faktiskt. Då måste jag också göra. Ja, det var, jag håller med dig. Det var jävla fegt. Förlåt. Jag ska. Då säger jag att årets flopp är Thomas Rudén och IK värvar en ny målvakt innan jul. Vad gör de av Grus då? Han ska inte vara med eller? Jo, men alltså att de inser att de har, de kan inte gå med det målvaktsparet, utan de kommer att behöva förstärka, och att de kommer att värva en målvakt i december någonstans där som kommer in. Och sen då får man väl avyttra en av de två liksom, på något sätt, att Rydén hamnar tillbaka i Tingsryd eller att Grus hamnar någonstans. Mm. Nu stack jag ut va? Ja, nästa fråga. Ändå kul fråga på något sätt. Är det, 11 då, är det osmakligt år 2024 att sjunga Tjocka feta Jones och Sassa gråter när vi möter Vimmerby? Nej, det skulle jag inte säga. Det är ju... Sassa gråter, här är jag inte med. Nej, men han hette ju Sandström, vad fan han nu hette, som spelare där. Och det var ju det där klassiska laget, vet, med Stefan Andersson, speedwayföraren, och Fredrik Jansson och Hasse Jones och Javeblad och massa. Det är synd att Hasse Jones inte är med, för han var ju assisterande tränare i Vimmerby förra säsongen, tror jag. Hasse Jones? Ja. Är han kvar? Nej. Nej, han är inte kvar längre. Det hade ju varit roligt om han faktiskt var kvar och liksom, var det inte han som drar upp tröjan med sig i magen eller någonting? Jo, och du vet, det var ju två spelare egentligen. Det var ju Joakim Javeblad i Nybro som blev en symbol, och det var ju Hasse Jones då, framförallt i Vimmerby. När du vet, hela hallen stod liksom typ en timme före när de mötte Vimmerby, och så bara, Tjocka feta Jones, och han omfamnade ju det där och tyckte det var skitkul, och kampen mellan honom och Ekroth, där Peter Ekroth var typ 10 gånger så bra som Hasse Jones. Tror Hasse Jones är från Leksand faktiskt. Kan det stämma från början? Det finns inget som är för osmakligt nästan för att sjunga de där matcherna. Det är bara att köra på. Gränsen går ändå vid någon form av horungsurret, va? Ja, ja. Nej, men det finns ju, det vet ju alla, det finns ju en gräns liksom. Du får inte gå in på liksom, ja, du får inte gå över några gränser så, men sjunga Tjocka feta Jones, det är klart man får. Tjocka feta Javeblad, det var bättre för, bättre för. Det var bättre för, bättre för. Det var bättre glid på Hasse Jones tid. Ja, det var bättre för, bättre för. Det var bättre för, bättre för. Det var bättre för, bättre för. Det var bättre glid på Kenta Josefssons tid. Ja, det var bättre för, bättre för. 12. Blir det något reportage med Ekroth Jones inför Vimmerby-matcherna? Halvtidsshow, wrestling i mittcirkeln. Ja, alltså det vore kul. Det är en bra idé faktiskt. De blir... man kan väl ha sådana där, du vet, bollar de springer in runt i sådana upprosbara, du vet. Så fan heter de, vet du vad jag menar? Ja, verkligen. Man springer in i bollen. Sådana skulle de ha liksom i mittcirkeln där de springer runt och pucklar på varandra. Det har varit en syn. Sen blir det svårt med Ekroth, eftersom Ekroth numera bor i Leksand också. Då, så blir det svårt för honom. I Thailand till och med, va? Ja, delvis i Thailand. Halva året i Thailand, halva i Leksand. Men no, det är en bra idé. Tussa ihop Jones med någon. Det gör vi. Fråga 5 igen. Läs ni alla frågorna? Ja. 14. Status på spelarna. När anländer alla? Till 1 augusti, förutom Bradford. Ja, bra. Kör.
Jag ska bara ta fram så jag inte ljuger för. Nej, men den första lagträningen är ju då 1 augusti. Så spelarna kommer droppa in här, ja, kanske från 25 juli och framåt då, ish. De ska ju flytta lite i lägenheter som ska fixas för bilar och fan hans moster liksom sådär. Så första lagträningen är 1 augusti och då säger Oskar Alsenfelt då i en intervju som kommer med honom här snart att man ska vara förberedd. Då kan man inte känna på några grejer utan då är det fullt blås som gäller. Första matchen är 7 eller 8 augusti, va? Mm, precis. Linköping. Så det är väl då där måste komma Erik Bradford då. Han ska ju gifta sig och kommer lite senare. Axel Landén kommer lite senare också på grund av något JVM-läge där. Och Michael Jojo ska också iväg några dagar slut av augusti. Han skulle på något, det var bröllop med, kanske jag kommer inte ihåg vad det var. Någonting, så att han försvinner några dagar i augusti också. Okej. Just det. Bra, Jesper. Plus att det är också många träningsmatcher och det är väldigt hög nivå på träningsmatcherna. Så att det har de ju lagt krut på och vinnlagt sig om att de ska möta bra motstånd. Vi har inte smörat vår chef än här om vi ska få åka till Gotland eller inte, du och jag. Mm, är du sugna på det? Vi har ju dock en annan liten trip i pipen också som vi... Liten trip? Vi vill inte bränna vår andra trip på att åka till Gotland i 3 dagar. Nej, precis. Den blir kul liksom. Det är ju efter Schweiz-succén så den kommer nog bli av. Det är ett test då om våran chef lyssnar på det här eller inte. Ja, om du hör det här, Lars, efter vad är det, 1 timme och 30 minuter så lyssnar du fortfarande. Ja, det får vi hoppas. Vi vill ha ett ja eller nej nu då. Ja, skit i det. Vad var vi? Nästa fråga. Ja, okej. Okay. Erik Johansson, hur mycket pengar får IK av Scania kontra Södertälje? Vet ej i mitt svar. Nej, inte en susning. Om ni båda fick välja en valfri ölsort som skulle säljas i BGHC, vilken skulle ni vilja ha? Jag är ju som Glenn Hussein, liksom, jag älskar ju ljuslager, så att vad som så länge det är, jag bara det inte är någon sån här jävla dansk dynamit eller något sånt där. Birra Moretti säger jag då. Just det, det är dyrt också med Birra Moretti. Vad händer med Jonas Engström? Vilken klubb hamnar han i? Utomlands. Kommer han fortsätta spela hockey? Ja, det tror jag. Jag tror han hamnar utomlands. Jag tror han gör någon säsong här i, inte vet jag, franska ligan eller, inte vet jag, Österrike kanske. Något sånt tror jag. Ja, det är ju en, som man på Instagram hade han ju en väldigt flådig bjudning på sin terrass där, eller sin hamn nästan. Han har ju en egen hamn kan man säga, i Havslet där. Med, man såg många Oskarshamnskändisar som var på den där. Han tror också att han inte bjöd oss. Ja, det var det. Magnus Wahlman var ju där till exempel, radiosportstjärnan. Men ja, jag vet inte. Hör du något rykte om att Jonas kanske vill bli polis? Skulle han ju passa bra som? Det skulle han säkert. Han känns lite polisig. Ja, verkligen. Det är inte alls dumt. Liksom, och sådär. Men vad det verkar de ju vara kvar i stan i alla fall. Och sådär, så att, precis. De vill nog vara kvar i stan tills dess att det blir klart med någonting. Ja, jag vet inte om de slår sig ner här och har det som sin. Eller om de flyttar uppåt Stockholms Södertälje-trakten igen eller så. Ja, nästa. Ja, det var ju en fråga här om Liam Svensson såg jag tidigare som jag tänkte att jag har ett bra svar på. Mm. Erik Svensson undrar då, varför signade man inte Liam Svensson tror ni och varför blev det inom citationstecken bara Division 1 för honom? Jag trodde nog att någon annan HA-klubb skulle nappa på honom. Och det svaret, mitt svar på den här frågan är följande då. Liam Svensson fick i mitt tycke väldigt många chanser av IK under Martin Filander. Han fick chansen att spela, alltså i SHL. Han fick chansen att träna med SHL. Jag tycker inte att Lian Svensson tog den chansen som han ändå blev något sätt erbjuden. Jag såg aldrig honom ta det där klivet som exempelvis Hampus Prato och delvis Mikael Eby Olsson gjorde i SHL. Och av den enkla anledningen tror jag att IK inte var superintresserade här och nu av att skriva ett kontrakt med honom. Bra. Var jag hård? Nej, det var jättebra svar. Det är ju också mycket bra analys. Och sen har man väl i ärlighetens namn bara råd och kanske erbjuda en egen spelare på något sätt en plats en sån här säsong när man då går ut ganska hårt med studsa tillbaka, återtåg, du vet, lite kaxigt sådär. Man kan inte ta in 3 juniorer kanske som ska ha platser. Jag menar, du hade ju en sån som Kalle Karlsson som hade varit kul såklart. Men då gick man ju på Joel Jonsson då som var den som får chansen. Han gjorde, alltså Liam Svensson faktiskt ändå, han har ändå gjort
26 SHL-matcher, några slutspelsmatcher också utöver det. Sen har han inte spelat i alla de här matcherna givetvis, men han har haft istid i SHL. Ja, verkligen. Jag tycker inte att han har varit liksom, han har inte varit mogen för det, lite skvättig sådär i sitt spel. Ja, sen kan han sen som säkert bli en skitbra hockeyspelare på sikt, men jag tror det är vettigt för honom att gå och landa i hos Oskar Josefsson, va? Ja, i en jättebra miljö i HC Dalen där i Hockeyettan, för att ha det som en trampolineffekt. Det tror jag definitivt. Vad tycker vi om Jönköping? Som stad? Ja, illa. Vad tycker du om deras kebab? Ja, jag var inte superfrälst i den där. Nu har jag glömt vad pizzerian hette bara för det. Men, ja. Nej, den var överskattad. Alltså. Det var inte kul. Robert Verdin tror jag han heter, men Rousseau har han också som namn här i tilläggsnamn, och frekvent med frågor till oss. Shit, trångt på plan 2 med alla soffor. Jag tror han syftar på de här filmerna som vi la ut igår på det som skulle kunna bli en arena då, men det kan jag råda er att gå och titta på. Du och jag har ju gått hela den där 3D-touren med arkitekt och så. Men det finns ju två filmer nu som ligger på ot.se där man kan se. Alltså det är ju då man blir så här, helvete att om inte det här blir av. För det är ju en, jag tycker ju de har gjort allt rätt med den där arenan. Vad det man kan se. Den är superläcker alltså. Det är så branta läktare så att det får liksom Hovet och Rocklunda och blekna. Och det är så läckert. Det är det här Rögle, du vet, med barer på ovanplanet, och det är så mycket kommersiella ytor, och det är en gryta, total gryta liksom det här, och du kommer in högt upp och ser hela den här arenan breda ut sig. Den är supermaffig, kolla på filmerna får ni se. Hugg IK på Kelleher. De högg väl så tillvida att de kollade upp vad han kostade och insåg, nafsade att, lite. Ja, och insåg att det där är way too much money for us. Kommer lövtunna pepparchips någonsin komma tillbaka? Det låter ju sjukt äckligt om du frågar mig. Det här är en bra fråga. Varför säljer man inte chipspåsar med choklad i? Ett jävla projekt att hälla upp chips och sedan bryta i Marabou. Nej, det där är inte riktigt min kopp av te. Men det är jag och Robert som gillar det. Ja, nästa. Nu är du. Om det blir en arena, kommer Hawks då att återuppstå? Det får man väl hoppas. Inte för jag vet varför de skulle uppstå. Ja, det är väl att det finns två isytor då. Liksom, så de kan kanske återuppstå ändå. Man saknar. Jag saknar Hawks, för det var en jävla fin tid när Hawks fanns. Men det skulle vara kul att ha ett andra lag i stan. Men jag tror det är ganska ovanligt numera att man har ett sånt där division. Det finns inte liksom... om ett Hawks skulle återuppstå, så skulle det ju vara döden för typ Bishirum exempelvis. Ja, det var ju så det blev lite då den gången, att de spelarna som normalt sett drar till Vischerum stannade ju här och spelade i Hawks istället. Det som var kul med Hawks var ju dock att där kunde ju spelare som hade slutat fortsätta sin karriär lite grann, du vet, om man kunde få se Micke Larsson, och till och med Ekeroth var ju med och lirade där, och ja, men sådana spelare som liksom hade varit spelare på en ganska god nivå kunde man få se i Division 3-nivå mot andra roliga Division 3-lag, Nybro Flames och sånt där. Så det var ju... Jonas Hults Flyers. Ja, det var en kul tid. Jag tror det är en svunnen tid dock. Ja, Marmeladlennart, han slår fast någonting här först. Får man träff på en del av sina chansningar och spelar det som... Felix Nilsson, Smeds och kompani blommar ut, kan detta bli ett spännande lagbygge. Vilken doldis tror ni kommer ta störst kliv? Ja, men alltså, det man kallar Felix Nilsson för en doldis då, jag tror verkligen att man, nu har ju varken du eller jag liksom sett honom mer än något enstaka tillfälle spela hockey, men allt man hör om honom är ju gott. Så att kallar man honom doldis så säger jag honom. Då säger jag Joje som han kallas. Georg Weigelt säger jag. Och de hade jag velat säga också. Jag fick bara välja en. Ja, bra. Säger jag då. Jag har väldigt, det har vi sagt förut, men jag säger det igen. Vi har väldigt mycket goda saker om Georg Weigelt. Vad tycker vi om folk som säger jag hör? Ja, eller enligt mina uppgifter. Det är mitt nya ord nu som jag har svårt för. Mina ord. Ja, du använder det ändå. Ja, sällan skulle jag säga att jag använder dem. Vad jag hör skriver du ibland. Nej, det måste vi sluta med. Det måste vad jag hör, det är när jag använder mig i mina sillisvep möjligen. Men enligt mina uppgifter använder jag sällan skulle jag säga. På tal om en sån där sak man slänger ur sig och skriver, så såg jag att
Expressen hade gjort en sån ranking som vi hade gjort lite grann av allsvenskan här i veckan. Adam Johansson och Johan Svensson med de rankade de allsvenska lagen. Det kändes som att de hade, som alltid liksom, nu är det folk som har koll på hockey, jättekoll liksom, och så här, som har varit i Oskarshamn och så här, och som har, men det var också en sån här, de åker ner, Oskarshamn kan liksom göra det här utan någon press på sig. Jag sa att folk hade reagerat på det på sociala medier, och jag reagerar också på det. Vadå utan press? Ja, inte ens läst. Det var motiveringen liksom, att de tippade IK som ett, ja men Björklöven, Djurgården, som de två enda topplagen, och sen att IK var ett av lagen som utmanar bakom, men att man åker ner och man kan göra den här resan utan någon press på sig. Det, alltså inget kunde ju vara mer fel. Det är ju, då har de inte koll på hockeykulturen i mellersta Kalmar län, om man säger så. Det, jag tycker det är en felaktig slentrianformulering. Mm. Det är liksom... Ja, vi behöver inte prata om det. Men det finns det är en hockeykultur här som går utanpå mycket, mycket annat i hockey Sverige. Och den är inte utan press, kan jag säga. Nej. Och nu ska jag fråga dig här då. Mm. Nikolaj Mayer är kanske långsökt, osäkert, men han levererar poäng. Kan det vara något för dyr? För dyr tror jag inte han är. Nej, men han fick inte an sulan av Björklöven efter halva säsongen. Alltså jag skulle säga att det är väl en sån där spelare, skulle man inte bli lite liksom sådär besviken om det skulle vara han som är en av spetsspelarna i det här laget? Alltså jag tror att folk fortfarande tänker på hans braksuccé i Södertälje för 5 år sedan. Att ja, det är han i minnet på något sätt. Ja. Men han de senaste åren har väl ärligt sen samlat ganska tuffa för Nikolaj Mayer. Han var väl i nu tar jag fram hans profil, han var ju i Tjeckien i Pilsen, god bärs därifrån, har de inte det? Ja, det är ju alltså Gobärs, det är ju en underdrift. Pilsen är ju Pilsnens hemstad, det är därför det heter Pilsner liksom. Precis. De har Gobärs där, har de inte det? Ja, den kommer därifrån för fan. Jag tänker på en specifik öl, alltså själva flaskan, jag ser den framför mig liksom. Jag har lagt in Pilsen i våran resrutt på våran tripp i sommar. Även för din skull har jag petat in Kladno faktiskt. Kladno, det är fint ändå. Ja, men att få se Jarmo Jagers uppväxtort, det är väl en fint. Peta in Ostrava också, så har du en madröm framför dig. Ja, men den sidan av Tjeckien är ju ful, liksom den östra sidan. Utan man vill ju ha de här fina delarna av Tjeckien. Böhmen och det här, du vet. Man kan se vackra städer, slott. Slott, precis. Nej, men för att återgå då, så fick han var ju där i det laget då i Tjeckiska högstligan. Lyfte inte 6 matcher, 0 poäng, fick sulan. Drog vidare till Salzburg då i... Ja, jag vet inte riktigt vilken klass den håller. Svårbedömd liga. Gjorde ju ingen succé där heller. Salzburg som stad då ska ju hålla oerhört hög nivå. Ja, nu syftade jag inte på staden utan hockeymässigt. Det ska ju vara en sagostad, Salzburg. Ja, det är schysst. Jag har varit i Salzburg. Jävligt trevligt där. Drog vidare till Björklöven. Gjorde ändå 27 poäng, 43 matcher. Det är ju inte kattpiss. Men heller inte... Och återigen då till Salzburg där det återigen inte lyfter riktigt så där superväl. Så att han är väl, frågan är om han liksom är på väg ut för att det snarare landa i en återkomst till Fredrikshavn kanske än något annat. Jag skulle tro det. Alltså det skulle jag se som, där kan vi snacka chansning om de skulle landa honom som en av de två sista spelarna. Han har ju gjort 62 poäng tror jag det var i Södertälje där som sin bästa säsong. Men det är också hans egentligen enda sån supersäsong. Vet att han har ju dock varit lagkamrat med Oskar Alsefelt, så de kanske typ känner varandra på något sätt. Ja, nej, jag vet inte. Det kanske är ett rimligt namn, men det lät ju nästan på frågan som att det skulle vara en utopi att få hit honom. Nej, alltså, tror jag inte. Han kan ju vara en Nico Olesen kvalitetsspelare på hockeyallsvensk nivå, men är det inte lite trubbel kring Nikolaj Mayer också, att han är lite... Det står för dig, tänkte jag säga, för det vet jag inte. Ja, men det är att byter klubb ofta liksom. Han har aldrig spelat i en klubb, samma klubb 2 säsonger i rad. Jag tror inte ens jag överdriver om jag säger det. Gjort det, kanske han inte har. Västervik, Troja, Södertälje, Malmö, Esset, Vienna Capitals, Pilsen, Salzburg, Björklund. Ja, nej, han byter klubb varje år. Nej, jag tror inte på honom. Ja. Nästa fråga. Har du fler där? Jag har någon till här, tror jag, någonstans. Jag har slut nämligen. Okej. Ja, det var den här, hur kom IK samma styrelse efter mötet den 19? Och det har vi lite pratat om, va? Ja,
Nej, det vet man ju inte. Man får ju se vad årsmötet ger vid handen. Men man kommer nog byta ut ett par i styrelsen. Vi återkommer till det. På onsdag kväll är det årsmöte. Och det har varit flip och flopp har vi svarat på också, va? Jag vet inte om vi sa flip eller var det bara flopp vi sa? Och vi sa väl Georg Weigelt, där nämnde jag ju. Och du, ja, det var ju vilken doldis som tar livet. Det är väl lite åt det hållet, va? Jag tror att flippen är, om man ska vara jävligt tråkig, så tror jag att flippen är Niklas Burström eller Rasmus Bengtsson. Att man, de kommer att vara, de kommer att vara oerhört nyttiga för det här laget, båda två. Faktiskt. Mm. Så, ja. Då hoppar vi till den absolut sista punkten, sen ska ni slippa oss en stund. Och det är lite Icon News slash vad är kvar och värva in. Ja, precis. IK jagar de sista pusselbitarna. De ska in en back, två forwards. En back som jag har hört. Så är det, hör du det? Som jag har hört. Vad jag hör. Mm, enligt mina uppgifter. Nej, men nu var jag dryg i onödan. Ja, jag kan inte vara dryg. Jag är ingen dryg person egentligen. Ja. Eller? Ja. Den var jävligt dryg ibland. Ja, kan det faktiskt. Fast du är dryg med glimten i ögat oftast. Ja, men min sambo tycker att jag är onödigt dryg ibland. Ja, men du är ju dryg mot, liksom, framförallt, ja, du har ju en dryg sida i dig. Men den är ju, jag som känner dig så väl vet ju att du är dryg på ett glimt i ögat sätt. Jag gillar ju att vara dryg också. Ja, älskar ju att vara dryg och har den där liksom kaxiga approachen. Sen är du ju inte så kaxig när man kommer under manbannen liksom. Ja, men jag gillar ju ändå att ha den sidan liksom, på något sätt. Att jag vill ska inte, du vill inte bäst när jag är lite dryg. Du vågar inte blotta din, liksom, den liksom snälla, mjuka Jesper som också finns där under. Riktigt. Ja, men jag är väl en social kameleont. Då. Kan man säga. Men enligt uppgifterna som har nått mig så är ju IK då ganska nära en spelare vid namn Ville Jonsson. Och då undrar jag, vad vet du om Ville Jonsson? Ja, eftersom vi har pratat om honom så vet jag ju att han är son till Hans Jonsson då. Gamla, ja men NHL-backen var det, va? Ja, han var i Pittsburgh Penguins under 5 säsonger och spelade. Ja, alltså det är taskigt när man kommer från Modo, för att då är man ju liksom, hade det där varit vilken annan klubb som helst om man har gjort 5 säsonger i Pittsburgh Penguins under deras liksom heydays på något sätt. Och han måste nästan ha lirat med Lemieux, va? Ja, det måste han ha gjort där. De måste ha varit samtida där. Det var ju slutet 90, början 00. Men, och sen spelat med en herrans massa landskamper och VM och allting och sådär. Då hade man ju varit liksom en största ikonen här. I Modo är han ju liksom, ja, spelare nummer 17 kanske. Det är ju taskigt. Ändå kul om man kollar så här, hans connections då, Hans Jonsson på Elite Prospects, så ser man så här. Han spelar alltså 17 säsonger tillsammans med Andreas Salomonsson, också en annan Modo-legendar ju. Han spelade 16 säsonger med vår gode vän Per Svartvadet. Det är faktiskt i alla fall vän, kan vi säga. Han spelade 14 säsonger med Magnus Wernbloom. Han spelade 13 säsonger med Mattias Timander. 13 säsonger med Peter Forsberg. 12 säsonger med Niklas Sundström. 11 säsonger med Marcus Näslund. 10 säsonger med Niklas Hävelid. Alltså, vi snackar ändå namn här. Ja, det är det. Hans sista säsong i Pittsburgh, då spelade han med, då gjorde Mario Lemieux 91 poäng på 67 matcher. Det är ganska bra. Så var det Alexi Kovalev, Straka, Martin Straka, Dick Ternström, Jan Hördina, Morozov, Ville Nieminen. Det var en bra gäng han spelade med där. Randy Robbie tailade de också i laget. Jävla kultgubbar ändå. Är han släkt med Luke eller? Ja, de är bröder. Va? Johan Hedberg var ju även i... Är de bröder? Det tror jag, va? Är de inte det? Jag vet faktiskt inte. Nästan... Ja, kanske osäker på det. Ja, ja, men det finns lite att brås på i alla fall med Hans Jonsson, ja, som pappa. Ja, men vi ska prata om Ville då, som är namnet. Just det, Ville. Nu glömde vi bort det. Det var tråkigt. Ja, Ville är ju back då, så det lär ju mest troligen handla om någon form av lån där, för han har skrivit kontrakt med Modo i 2 år till, tror jag. Har ju känt på lite spel i Allsvenskan, gjort lite juniorlandskamper, spelade för säsongen mest J20-hockey då med Modo och några matcher utlånade hockeyettan. Så att det här är ju en gubbe som, om det blir någonting, så kommer han ju spela i, alltså det blir ju en, vad ska jag säga, en 7:e-8:e back lite längre ner i laget som får slåss om speltid. Så att det är ju ingen som kommer spela på 6 backar initialt i alla fall. Nej, men det är ju en kul, känns som en väldigt sund
åttonde back om man säger då. Då har de väl gjort valet att inte lyfta upp någon egen liksom, på det att de tycker inte att det finns någon som... Nej, och det ska vi vara helt ärliga, så gör det inte det. Nej. Och då tar man in en spelare som ändå har kontrakt med Modo som de uppenbarligen tror på och som är i en bra ålder, 20 år som sagt, och kan inte förvänta sig att få spela så mycket, men ja, det, jag tycker det är en liksom sund värvning i så fall. Apropå på det i Lån-Olag så såg jag att Vesa Ruskanen ska ta över J20-laget nästa säsong. IKAS? Ja. Vem är det? Ja, han är ju inne från början men har ju bott i Sverige i många herrans år. Året runt i lite, spelat i Landskrona bland annat. Varit tränare i Landskrona tror jag. Varit runt, nu kom han senast från Tranås. Var det någon, skulle jag känna till honom menar du eller? Nej, det tror jag inte. Han har ju bara varit på liksom juniornivå i stort sett. Mm, ja, men jag såg det, ser ut ganska liksom rutinerat namn. Han har ju mycket erfarenhet sådär. Ja, precis. Men du pratade om honom som, ungefär som vi pratade om Mario Lemieux nyss. Vesa Ruskan. Det är nästan lika bra som han som heter Topias som spelar i Mora. Du kanske hade hört talas om honom på något sätt, men det hade du uppenbarligen inte gjort. Nej, det hade jag faktiskt inte gjort. Ja, men du vet, han har fan J20-tränare i 20 år. Mm. Och mer då, lite silly sådär, att de ska ju som sagt då ha in två forwards. Och det har ju snackats om Taylor Mattsson. Men enligt vad jag har hört återigen då så är det fortfarande ingenting som är klart med honom. Kan det rent av rinna ut i sanden tror du? Ja, kanske. Inte omöjligt. Vi får väl se här vad som händer de närmsta veckorna. Jag tror ändå att Alsenfelt vill ha klart någonting innan... vad heter det? Semester och sådär för jag vet inte exakt hur länge de tränar. De tränar kanske någon vecka till kanske efter midsommar och, så, och sen så drar de nog på ledigt gänget och då vill han nog ha lagbygget klart i sig. Ja, det låter ju men om vi säger då att det inte blir något med Mattsson här, då är det ju två toppspelare som ska in och det är ju två gissningsvis internationella spelare då som ska in där. Vi vet ingenting om, vi har inga namn eller ledtrådar eller spår. Nej, det var Lepaus var ju som sagt ett namn kanske tidigare då, men han är ju då valt Vålerenga. Mm. Men det är ju då, säg att det inte blir något med Mattsson, då är det ju liksom en spelare av den kvalisorten då som ska, jag menar, han hade 7 SHL-säsonger, det är en väldigt etablerad spelare ja, i svensk hockey. Det är också en ledarfigur med, så jag tänker att det är någonting i det facket som ska in med, kanske, man tänker. Precis. Ja, men det var ju så, om vi nu säger att det inte blir något med Mattsson så var han ju tänkt som inte första center, utan kanske mera tredje center, fast med en ankerspelare överallt såklart, men med mer ledaregenskaperna och erfarenheten från svensk hockey liksom var väl det som var det stora med honom. Så en center i så fall då, om det inte blir han, av hög kvalitet och sen en riktig spetsforward då på, som kanske ska vara spela en första kedja med, inte vet jag, Bradford och Nybäck kanske eller något sånt. Och där. Så det är ju två stycken spelare av hög kvalitet som ska in framåt då. Och ska in i ekvationen. Tror du att det är liksom någon kanske är klar snart va? Ja, det tror jag absolut, att han har någonting i pipen. Sen berättade ju alltså, utan att liksom föregå den här intervjun som kom med honom på något sätt egentligen, så det är ju mycket transatlanter, nordamerikaner på marknaden nu, men det är också, det är ju med NHL och draft och allt för det som kommer här nu vid midsommar. Och SHL-lagen har ju då deadline 27 juni för att plocka in gubbar och sådär. Så det är ju, det finns väl såklart delar på marknaden som man har dialoger med, men det är ingenting som är klart än, och det finns som sagt AHL-lag då med löner och tvåvägsavtal och bla bla bla. Det är ju en hel djungel av saker att hålla och liksom konkurrera med på något sätt. Men brukar det inte vara att när draften har varit så brukar det klarna en del då en spelare? Draften brukar vara, jag vet inte exakt när draften är i år, men den brukar vara runt midsommar för mig va? Ja precis, det är väl någon sån där combine eller vad det heter nu va, som jag tror typ här man träffar iväg på. Okay. Och det ska bli kul att se för övrigt hur högt
Han går i draften. Kan han bli första runda rent av? Ja, jag såg att han var någon så här rankade som typ 10:e svensk nu i draften på någon lista någonstans. 28 juni är draften sen. Ja, det. Så det är efter, veckan efter midsommar då, va? Ja, precis. Nej, men tipset har väl varit att han ska gå antingen sent i första rundan eller tidigt i andra rundan. Mm. Ingen aning. Men, nej, men därefter brukar klarna lite och då vet NHL-klubbarna lite också var folk hamnar och sånt där. Och då klarnar det liksom. Så att det kanske blir att, men var det, jag såg den här texten du har skrivit där, då var det att det var någonting som var väldigt nära. Är det kanske då den här Hasse Jonssons son då som är nära, eller är det någon av dem? Ja, han var lite där Alsenfelt, men jag tror att det är någonting utöver Ville Jonsson. Mm. Spännande. Det blir ju väldigt spännande de där två sista spelarna, vad det är för något. Det är ju... Ja, oerhört nyfiken är man där. Så, ska vi packa ihop och höra på sig gå på semester? Det ska vi inte. Vi jobbar... Är det din sista arbetsdag idag? Nej, jag jobbar en vecka till och du jobbar en vecka till och sen ett par dagar. Alltså vi jobbar i stort sett lika länge. Ja. Men vi gör väl så att vi tackar för nu då och sen så hörs ju vi då i det här forumet i augusti igen. Mm. Precis. Vet du att idag är det 20 år sedan Henke Larsson gjorde den där slängnicken mot Bulgarien i EM. Klassisk match det där ändå. Ja, det är målet. Det är nog det snyggaste svenska målet tycker jag i alla fall. Ja, men det jag håller med dig. Det är så estetiskt fulländat. Det slår till och med alltså Dahlins nick mot Ryssland, eller var den första. Han gör ju två nickmål där. Men den är i och för sig i den klassen också när Kenneth Andersson slår det inlägget och Dahlin ligger som ett streck i luften. Men det här slår nästan det, för det är ett sånt, dels Erik Edmans inlägg där från vänsterkanten som är, det går som en, du vet, supermärk bullenbåge runt, vet du vad Lasse Granqvist, jag lyssnade på Sporthuset idag, vad han kallade bulgarerna för? Buggarna. Det var väldigt bra. Sverige mötte ju buggarna där. Han slår den runt ett par buggar där och sen så kommer Henke där som en, ja, den är så estetiskt perfekt, hela det målet. Ja, jag tycker att det är snyggare än Zlatans halvbissa mot... Ja, det hade jag ju inte med där, utan det här, jag hade ju med Dahlins språngning. Jag jämför lite dem där. Zlatan, det är klart att det är bra gjort. Ja, Zlatans klack mot Italien. Ja, fan. Zlatans, ja, och hans ingen vinkelbomb mot mysbyxmannen Kirali får vi inte glömma heller nere i Budapest. Nej, men jag håller ändå Henkes släng... Nej, den håller jag högt alltså. Alltså, jag tycker inte heller man ska... Ibland kan jag tröttna på den där Englandsmatchen, att visst, göra fyra mål mot England på Friends-invigningen, men vad alla glömmer bort, det var en träningsmatch. Vet, hade det varit en tävlingsmatch, Sverige hade inte vunnit den med 4-2, vad det var. Något sånt. Nej, men det var ju lite Sveriges kväll det där på något sätt, att det skulle inviga sin, men det var ju inte så att Gerard gick in med dobbarna i Anders Svensson på mitten där, utan det var ju andra mål mot Bulgarien var ju snyggt med, han liksom inte på den nivån, men han ändå sträcker ut på vänsterfoten och bollen upp i nättaket, också ett snyggt fotbollsmål. Anders Svenssons frispark mot Argentina, jag intervjuade ju den här Pablo-killen som håller på Kalmar FF nere i Argentina, han sa ju att det fortfarande är ett nationellt trauma, som han uttryckte det där målet, när Sverige av alla jävla länder slår ut Argentina i fotbolls-VM, det ska inte få hända. Då satt jag på skolavslutningen på Sjöängsskolan, kom ihåg, vi satt och lyssnade på någon radio, hade med oss det och lyssnade, det var otroligt. Ja, det var ju morgonmatch det där ju. Nej, det var ju, fan, det grämer mig, vi ska bara avsluta med lite fotboll där, så det grämer mig fortfarande när Anders Svensson, du vet, snurrfinten och skottet i, var det ribba eller stolpe mot Senegal där i åttondelen? Stolpen va? Snurrfint på stolpen. Förlängning. Och den jävla El Hadji Diouf istället avgör, va? Eller han kanske inte avgjorde, men han var ju bäst på plan. Och sen värvades han till Liverpool, en av de sämsta värvningarna Liverpool någonsin har gjort. Den stör mig fortfarande. Det var deras VM sen i Gall. Lite kvarten där, just det. Ja, det var det ju liksom. Och de är bra nu, med Sadio Mané och sådär. Men då hade de ju det där El Pappa Diouf, de hette ju sådär typ allihop. Och sen El Hadji Diouf, då han var ju ett jävla as. Men det VM:et hade Sverige kunnat gå. Blev det inte Turkiet och Sydkorea i bronsmatchen där? Det var ju liksom två riktiga blåbärs. Det var tredje året, va?
Ja, två änga gäng som gick till semi där. Sverige hade ju, det var ju liksom serverat. Jag tror Sverige hade fått Turkiet i kvarten. Mm. Och sen förvisso Brasilien i semi då. Men det var upplagt för att gå till semi igen där, om det inte hade varit för den där jävla ribban. Men sen 2004 EM då är ju ändå ännu värre. Den är ju, är det både, är det Henke i ribban och Ljungberg i stolpen i förlängningen, va, mot Holland. Ja. Sverige spelar ut Holland, detta otroliga Holland med Dennis Bergkamp och Overmars och hela gänget, Van der Sar i mål i förlängningen där. Det finns inget som grämer mig så mycket. Har straff eller? Ja, och Mellberg. Mellberg, just det. Ja, de, alltså den du vet, alltså det EM-et, fan, Sverige hade nästan turneringens bästa lag där. Jävligt störande. Ja, vi avslutar med det. Ja, det gör vi. Tack Jesper. Hej. Tja.